Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Oddset, betting online och i butik. Telia, samla sporten på ett ställe och få bättre pris. God morgon och varmt välkomna till Fotbollsmorgon avsnitt nummer 204. Det är en ny vecka här med oss och det är inte Jesper Hoffman som sitter här en måndag. Jag vet inte om det kanske är första gången, eller ja, David har ju suttit här också, men just någon av de två i studion på måndag. Men så blev det den här gången. Axel Lindstrand heter ju jag och sen har vi Fabian Ahlstrand och Robin Berglund, så att två av tre i alla fall av ja. Måndagspanelen. Känns tryggt. Ja, och jag menar, vi brukar köra på fredagar och, ja. Och sådär, så att sammansvetsade ändå. Ja, men vi jag vill ändå hävda att vi känner varandra. Ja, det skulle jag också vilja göra. Ja. Där sticker jag upp fingret och säger jag håller med. Ja. Ja. Det är många kontroversiella åsikter så här långt. Sällan du gör det. Hur mycket skulle du säga att du känner Robin på djupet? Jo, men det skulle jag nog kunna säga. Att jag gör. Mm. Hur mycket skulle du säga att du känner Fabbe? Nej, men i vuxen ålder är det få som har hamrat in sig i ens medvetande och liv. På det sättet. På verkligen gott. Ja. Så att, men är det inte ont? Nej, inte än så länge. Nej. Men hamrandet kan ju komma med ett pris. Men ja. Än så länge har jag inget emot att du ger in i mitt liv. Nej, du har gett in i mångas liv. Ja. Och på mycket kärlek. Det är du väl medveten om. Du har tagit del av, hoppas jag. Ja, men nej, inte så mycket. Inte? Men då tycker du ska gå in och läsa lite ibland. Ja, det tycker jag också. Några kommentarer. Kanske om du känner att du har gjort ett bra avsnitt i alla fall. Ja, det ibland kan nej, det vara väldigt lite skit. För mycket kärlek. Stationär dator. Ja. Det tar ett tag för honom att hitta. Nej, jag har inte kunnat använda datorn heller än, för jag glömde min laddare här och datorn var urladdad. Jaha, ajda. Inget bra. Mm. Men du har kunnat kolla fotboll på andra skärmar, eller? Ja. Mm. Det har inte varit jättemycket samma tider. Nej. Så man har inte behövt dubbla. Nej. Men du har ju... Du har ju varit igång som fotbollstränare i helgen också. Ja. Det måste vi prata om. Ja, helst inte. Första bortamatchen för säsongen. Ja. Jag har ju inte hört hur det har gått. Men... Nej. Ja, du har ju varit på väg i alla fall. Vad är det här? Det var inte förlust dock. Men inte heller seger. Nej. 2-2. Ja. Det här är alltså tredje matchen. Är det? Ja. Så vi har nu två pinnar. En förlust och två kryss. Mm. Två poäng på tre matcher. Nej, det... Stocksund. Ja. Nej, det var en... om jag ska uttrycka mig mild. En dålig insats från vår sida. Okej, du var väldigt missnöjd. Ja, det var tufft. Jag var... Alltså, av de tre matcher vi spelade så är vi klart bäst i den första. Då förlorade vi 6-3. Ja, okej. Okay. Sen har det gått spelmässigt åt... Fel håll. Trenden är på väg åt Men det är två svaga prestationer. Ja. Därav också svaga. Hur mycket ansvar lägger du på dig själv här? Nej, det är klart det är det. Det var inget. Det är klart jag är ytterst ansvarig. Ja. Flippa på dig. Han är så pressad. Ja, det är inte en man i harmoni. Det är klart så fan jag är pressad. Det var en lite snälla fråga. Klart det är det. Klart så fan jag tar ansvar. Okej, men jag behöver inte prata så mycket om det. Det är liksom, ja. Nej, vi är jättedåliga i 90 minuter. Men det ryckte som att du, det varit en hårtork nästan en halvtid. Nej, det ska jag inte säga. Men vi fick i alla fall lite energi i första 5 minuterna och andra halvlek. Då gör vi mål också. Sen släpper vi mål på fast situation så det blir 2-2. Vi ligger under i början. Och det är också ett slarvigt mål att släppa in, tycker jag. Så vi uppförsbackar direkt. Det är intressant här med fasta situationer, att det är många tränare som nämner det som att det är så här, det ska ju gå att undvika. Är det så enkelt att fasta situationer alltid går att undvika? Nej, men du kan ju undvika det på rätt sätt. Mm. Alltså, du vill ju ligga på plusstatistik på fasta situationer. Mm. Och det är ju trist när man själv skapar kanske en närmare 10 hörner och inte skapar målchans och kanske släpper till 5 hörner och släpper till mål. Då vinner du inte mycket matcher. Ibland är det ju det som skiljer. Hörner, fasta situationer, frisparkar. Du får inte slarva med det.
Ja, men det är som du säger. Men kolla, det är alltid så här. Det är, vi släppte in en mål på fast situation. Det är för dåligt. Ja. Men det är också det är sporten. Jo, jo, jag vet. Ja, jo. Men det är ett slarvigt mål vi släpper in. Alltså, okay. Han får nicka helt ostört. Nej, det är om man har någon taktik som man inte följer då. Eller om man slarvar. Då klart att man kan bli säg det irriterad. Tycker jag. Mm. Att vi följde inte det vi ville göra. På fasta. På fasta. Ja. Men för att man leder en match. Då ska man ju väga släppa in ett mål. Det är ju mentalitetsgrej. Men det står lika är det lugnt. Fritt fram. Släpp in mål. I Texas var vår tränare väldigt besatt av att vi får inte släppa in mål på stationer. Det är för dåligt. Och det är det vi kan kontrollera mest. Så det var så här, även dagen innan match, så kunde det vara timmar innan match på planen. Så här, vi samlades, så gick vi ut på planen så här, och ställde oss. Och gick så här, genom exakt var alla skulle stå rent fysiskt på planen vid olika stationer. Mm. Och även vid indirekt frispark. Mm. Så att det var så här, alla visste exakt hur de skulle stå när det var indirekt frispark för motståndarna. Under den säsongen som jag spelade där kom ju inte en enda indirekt frispark. Nej, det hände väldigt sällan. Men vi var så jävla redo för det. Så han var besatt i alla fall. Amerikanskt låter det. Ja, det var väldigt amerikanskt. Ja, nej, vi får jobba lite där. Mm. Men det var ingen bra match. Det är okay. Så enkelt där och det är bara att ta nya tag. Ja. Vad är det ni behöver göra då? Vad känner du? Vad behöver du förändra? Ja. Reformationen? Nej, jag vet inte var jag ska börja. Nej. Men hade det här varit Mighty Ducks, som jag ofta refererar till, alltså filmen och inte laget. Då hade ni väl åkt på vattenland eller... Ja, men det är kanske något sånt som kampa. Behövs. Ja. Kanske åka ur och börja om. Nej. Du har ingen handduk du kan kasta in. Börja om i division 7. Fan, det är ett golv här. Vi kommer inte under. Sen om du går till 7 också, då är det svårt. Jävlar, hur börjar vi om nu? Ja, då är jag nog inte kvar om det. Ja, då är jag när jag vill. Ja, men det är fortsatt intressant att följa laget i alla fall. Hoppas att 3 poäng kommer. När är nästa match då? Det är lördag. På lördag. Ja. Hemma. På Stockhagens IP. Mm. Ja. Upplever att ni inte får uppslutning från lokalbefolkningen? Är de inte där för er? Första matchen var jättebra stöd. Andra lite sämre. Ja, vi får hoppas att vi kan samla kraft nu på lördag. Mm. Hur har din helg varit, Robin? Jättebra. Den har gått i kulturens tecken, skulle jag säga. Okay. Så haft, men också fotboll på vägen hem och sånt där. Men nej, jag har förkovrat mig. Ja. Och vad innebär det då? Vad har du... Vart på museum, jag har varit på vårkonsert. All right. Och det var väl egentligen det. Ja, okej. Okay. Det har jättebra. Ja. Så inte eller fotboll, men inte primärt fotboll? Nej, faktiskt. Jag har varit på second screen, ja. Okej. Okay. Mm. Var det skönt då att koppla bort lite? Ja, nej, men det måste jag säga. Ja. Det har varit jättebra. Det gör också att när man sen kommer hem till till Newcastle eller Arsenal, tvärtom. Nej, Newcastle och Arsenal. Ja, då är ju sockersuget på topp. Ja, det är jävligt tajt. Ja. Och ditt Dortmund körde över Wolfsburg. Ja, 6-0. 6-0. Närmare 9-0 än 6-1, ska jag säga. De brände ju straff och frilägen och grejer. Så att det var med mer smak. Men det spelar ju väldigt lite roll. Det hade lika gärna kunnat bli 1-0. Ja. Så att vi har ändå ingen chans att vinna på målskillnad. Ah, okej, okay. det är så skillnad ändå. Okay. Bayern München leder nu med 1 poäng. Så är det. För de vann också i lördags. Mm. Men det var ändå viktig seger. Men de var med 2-1 och det känns som att de är... Dortmund är väl i och för sig inte heller att man alltid vet vad man har om. Men Bayern München är fortfarande inte riktigt de man känner igen, va? Men 0-0 i en timme. Mm. Så det var ju krampaktigt också. Ja. Och jag tror att alltså, Dortmunds hopp står ju till att det finns spelare i Bayern som inte vill vinna. Eller som vill störta ledningen och tränar och sånt där. Det är ju sorgligt. Ja. Det är det ska... Men det man tar det man får i den där jävla serien. Ja. Men, Nej, kör. Fortsätt. Jag skulle bara säga att Jude Bellingham gjorde ett speciellt men väldigt snyggt mål. Ja. Vänsterkanon utifrån som man trodde inte skulle gå in. För den, är det en räddning upp i ribban? Precis. Ja. Får en backspin. Och då får den lite backspin. Mm. Vilket gör att den sen till slut faktiskt går i mål. Jag rekommenderar faktiskt att titta på det. För det händer mycket. Den där. Först en soloprestation och sen en fysiskt litet mirakel. Är det inte någon klassisk straff i typ Egypten eller någonting när de mot räddaren och firar? Och så det är därifrån, ja. Så studsar bollen in i mål. Den här Ralf Edström-näven bakom honom så pågår bollen i mål. Ja. Men här var det att Wolfsburg, som belgisk målvakt, han såg det ju hända.
Mm. Det hade varit kul om han också firade. Ja. För, så det elementet vaknades. Mm. Men det var härligt. Det var väldigt härligt. Borde inte fotbollen ta lite efter handbollen där? Att Måtena borde jubla med och räddar? Ja, det är ju... Just det. Handbollsmålvakter jublar som fan har räddat. Alla är Pickford. Det där är en käpphäst jag har. Det har jag skrivit för länge sedan också. Men om man kollar tillbaka på sitt livssportnytt på något sätt, och sportspeglar. Man har sett något handbollsinslag där de inte hyllar en av målvakterna i skyarna. Båda ibland, i skyarna. Man får aldrig höra att man gjorde en plattmatch båda. Nej. Det var så skönt. Statistiskt är omöjligt. Ja. Handbollsmakten får alltid väldigt mycket cred och fotbollsmakten får mycket mindre. Nej, alltså, men då också byts, alltså om man tittar på matcher byts ju rätt ofta målterna. Ja. Det gör det ju. Så de är ändå ganska, får ändå kritiken där nästan. Men då... Alltså det känns som man aldrig, när man tittar i alla fall, jag är ingen expert på handboll, men det känns som man sällan kritiserar målterna. Det är sällan det blir tavlor. Nej, precis. Det blir ju aldrig. Över. Men samtidigt så blir de ju utbytta om du blir... Ja, jag vet. Men jag tycker det är ändå aldrig att det är en platt match. Nej, kanske. Du har väldigt mycket att vinna som handbollsmålvakt. Väldigt mycket. Tavlor som säger, jag har aldrig sett en handbollsmålvakt göra en tavla. Nej. Det går inte. Jag ser inte hur de skulle göra det. Skicka in, vad kul det var. Hur ser det ut? Ja, precis. Kan vi få se en riktigt rejäl. Bandy och en rejäl Rembrandt. Bandy. Där har ju Måten också allt att vinna. Ja, absolut. Fingertes bollen. Våra pappors generationer, de tycker att det är de ädlaste idrottare. De som kommer med könet först i mjukisbrallor. Så därför kan de aldrig göra ett misstag. Det är för dåligt. Ja, när jag var lite och tittade på handboll så var ju Peter Gentzel var ju den stora favoriten. Ja. Jag tyckte han var ascool. Och Magnus Svensson. Var det de som växlade? Så kanske inte, jag vet inte. De var ju jag två. Jag kommer inte ihåg vem andra keepern var. Nej, precis. Nej. Men ja. Men nu måste du berätta om din helg. Mm. Ja, det kan jag göra. Jag var i Prag med 14 kompisar. Jag känner inte så många människor. Det var en scoutgrupp. Nej. Nej, man kan tro det. Det kändes nästan som att det var det. Vi började liksom räkna in så. Det var ganska kul. Min brorsa var ju med. Och vi var på en bar och vi letade. Sen skulle vi hitta någon annan bar. Och då så gick han iväg lite före. Och sen så och han liksom drev iväg och ingen hade liksom koll på att han gjorde det. Och då gick vi alla ner i en källarbar. Vilket gjorde att ingen hade täckning. Så när vi gick ner där, då var det så alla gick och beställde. Och så stod vi där och snackade. Och sen efter ett tag så kom min polare och bara, har du sett Isak? Kevin! Så var verkligen exakt så bara, nej. Har du? Nej. Vad fan är Isak som bara kutar upp på gatan för ingen har täckning. Så säger jag, hur många missade salt och svensk? Så ringer honom och bara, tjena. Han är irriterad och bara, jag har bara gått runt i 45 minuter och letat efter er. Ringt alla, ingen svarar. Och så kör han sig jättepopulär. Men det var så jävla rörigt där nere. Ja. Och du vet, man är så många, man kan inte hålla koll. Men känns som du gillar ju det där ändå. Du tar ju ansvar. Du blir ju lite resledare. Nej, alltså jag var en del av, vi var tre stycken som styrde upp resan. Ja, och du är en av dem ju. Yeah. Ja, såklart du var. Jag tycker det är lite kul. Ja, det hedrar dig. Ja. Nej, men det var fantastiskt. Du var där i oktober också. Ja. Jag tyckte det var en otrolig stad. Med så, en tjej. Ja, inte med 14 killar. Okay. Helt olika. Helt olika upplägg. Ja. Nej, men vi kollade faktiskt om det var någon fotboll också och kollade på, men det var inte så mycket sport. Det var dock maraton där på söndagen. Ja. Det var ju, ja. Men kämpigt att få tag i en sportbar. Ja, det var liksom, det var mest bara barer. Ja, alltså, men ingen tydlig sportbar. Nej. Nej, så var det ju. Det var Prag, Slavia Prag mot Sparta Prag möttes i cupfinal på onsdag kväll. Och vi kom ju dit torsdag. Det var ju, den hade ju varit rätt läcker att åka ner oss i cupfinalen. Just det. Tjeckiska cupen. Kanske skulle du kolla Jager? Ja, han lirar fortfarande hockey. Han lirar väl fortfarande. Ah, okay. Ge upp. Hur länge ska vi tycka att det är häftigt? Hur Zlatan läge på honom? Ja. Oh, det var hans egna klubb också, är det inte? Tror det. Ja, ah, okej. Okay. Det vet jag inte. Man har sett bilder på hans omklädningsrum. Han har ju typ en egen tron där. Det är också så här. Oh. Sluta med hockey. Faktiskt, släpp det bara. Ja, okej. Okay. Men det är mycket som har hänt här. Det var ju kröningen av King Charles. Den tredje också i helgen. Och Meghan Markle då, gift med prins Harry. Vi ska inte gå in på det brittiska kungahuset och sådär. Men var ju inte på plats. Men vissa hävdar att hon var det. Ja. Har ni sett det? Ja. Vissa vill påstå att hon var det fast förklädd. Jag tror att vi har någon bild på det som kommer upp här.
Royal fans convinced that Meghan Markle snuck into King Charles coronation in a disguise. Ja, det hade varit otroligt härligt. Men personen till höger har ju en disguise. Det är, ja, det är, precis. Något döljer det. Ja. Det känns som att det är en Borat karaktär. Det är så himla, vad döljer det för mig? Det är helt otroligt. Det är så att det är så tydlig peruk. Man ser det på hårkvaliteten. Ja. Ja, men den... jag följde den inte så noga. Var det någon av er som gjorde det? Nej, noterade bara. Ja. Det verkar gått bra. Där. Det blev bra. Ja, det var väl lite demonstration och sådär. Läste jag. Ja. Det är väl alltid. Ja. Ja. Men det innebär ju att det är alltså Premier League idag, alltså under dagen. Det var därför. Ja. Jag såg schemat idag. För jag var rädd att det var söndag, att jag hade gått upp för tid. I morse såg jag att det var match i Premier League idag vid 16. Ja. Och då tänkte jag, har jag nu tagit fel dag? Ja, och det har att göra med det här på något sätt. Mm. De har skickat in någon bank holiday. De tycker det passar. Skönt för dem. Absolut. Men vi ska ju såklart ringa upp Alexander Axén om en kvart ungefär. Måndagsavstämning. Spännande för mig att få ta del av det här. Jag sitter ju och njuter varje måndag för att lyssna på er när ni pratar med Alec. Så det ska ju bli roligt att höra hans tankar om. Allsvenskan visserligen bara spelats två matcher än så länge den här omgången. Då. Den började ju igår och så matcher ikväll och så matcher tisdag. Ja. Men förra omgången slutade ju också i torsdag, så man kan väl ta ner några matcher där också. Och givetvis prata om de matcher som ska spelas då. Han var bra igår i studion, tycker jag. Ja. Axén. Men det var ju studion mellan Malmö och AIK. Ja. Mm. Titta, han är bra och vettiga tankar. Mm. Får hylla honom här sen när vi ringer för honom. Ja, nej, men det kan jag absolut göra. Ja. Man måste erkänna att folk gör bra. Ja, det är helt rätt. Ja. Helt rätt, ja. Sen har vi då Rickard Henriksson som kommer 8.30. Väldigt trevligt. Och då ska vi prata Premier League. Det är alltså Viaplays programledare Rickard Henriksson som kommer hit till studion. Och så, ja, mycket annat. Så att, vi rullar vidare här med Fotbollsmorgon. Och headlines, Karl Starfelt och Sedrak Sobanovic, ligamästare i Skottland. Stod klart efter 2-0-segern mot Hearts. Det är 53:e gången klubben blir ligamästare. 55 gånger har Rangers vunnit. Så det är, ja, de är på väg om. Det är en kul liga. Mm. Ja, vad säger vi? Det känns som att Haksabanovic var länge sedan jag funderade över att han... För han kändes ju som att han skulle bli hur bra som helst där en period. Ja, men du har fått ändå hyfsat fart. Jo, alltså, så här, när man spelar Celtic så är man väl bra. Men just... Bortglömd sejour i Djurgården. Ja, verkligen. Den är bortglömd. Verkligen. Det är ju ändå ett år sedan. Ja, just det. Otroligt. Mm. Vilken värvning det var för... För det känns... Wow. Men ser ju... Du att du vet om det. Ja, det är ju såklart. Men jag tänkte ju IFK Norrköping. Eller Halmstad. Ja, ja. Nej, men det gör jag också. Ja. Ja. Men och, Kalle Starfelt tog jag på där också. Han är... Hans tredje plats har rykt, känns det som. I landslaget? Ja. Mm. Det är så trångt där nu. Ja. Men han var den nosa i alla fall. Ja, det är svårt. Han får ju inte något så här medialt tryck heller riktigt. Nej. Eftersom han... Vinner bara. Bara vinner. Nej, men, men det är ju märkligt det där. Alltså Celtic generellt och Rangers. Det är ju... Alltså det är ju storklubbar. Mm. Det är ju maffigt att spela där. För det finns ju sån otroligt intresse och tryck och på de klubbarna. Och supportrar. Och, men samtidigt som ligan är... Superettan. Eller... Det är som en glaskupa över den lite grann. Att de får ju uppleva hela fotbollsvärlden, men den är på en isolerad plats. Ja. Men, och numera, alltså, när man växte upp, då var de ju i Europa och här är det, men nu är de inte ens det. Nej, alltså... Nej, de har ju tappat där också. De kunde ju ta sig till slutspel i Champions League. Mm. De såg Barca, det var jävligt skönt. Ja. Eller vann United från dem väl också något år. Nakamura gjorde de frisparksmål. Mm. Ja, det finns väl den här bilden på... När Celtic mötte Barca och så här bollinnehav typ så här 87-13 och skott så här Barca hur många som helst. Och Celtic, två skott mål, typ två mål, vann med 2-1 eller något sånt på Celtic Park. Helt Henke gjorde ju mål mot Celtic återkomsten ju, när han gick till Barca. Ja, okay. Efter typ en minut när han hoppade in. Mm. Medan han bröstade förbi målet eller inne på volley och så här. Okay. Kan du komma en skitfråga? Har Celtic inte haft en svensk någon gång? Det känns som att jag har överlappat i mitt liv, hela livet typ. Sen Henke. Ja. Vilka svenskar har vi haft där? Det här är ju din kategori. Majstorovic. Guidetti. Ja, Guidetti. Mjällby, ja. Lustig. Mjällby, Lustig. Henke. Men sen har jag varit efter också. Ljungberg. Yes. Ja, just det. Apropå bortglömd sejour. Det är min Haksabanovic. Jävlar. Det blev ingen jättesuccé, va? Nej. Jag tror inte det, va?
Hedman var ju där också. Just det. Naturligtvis. Jo, men jag vill bara nämna också en sjuk match igår. Jag vet inte om ni såg det. I Liga. Mellan Lyon och Montpellier. Det var alltså då så att Alexander Lacazette gav hemmalaget Lyon ledningen efter en dryg halvtimme. Men sen så är det då en spelare som heter Sepe Vahi som gör 1-1, gör 2-1, gör 3-1 och gör 4-1. Och sen så kommer Lacazette igång igen. Uh-huh. Gör 2-4. Sen är det lite synd att Dejan Lovren ska smyga in däremellan med ett mål och förstöra hur liksom snyggt det var att det var bara två målskyttar i matchen. Så han gör 3-4. Klart han gör. Men sen fortsätter Lacazette och gör 4-4. Och med typ den tionde tilläggsminuten så sätter Lacazette en straff till 5-4. Vilket innebär att han gör 4 mål och den här Vahi gör 4 mål. Och Lyon vinner med 5-4. Tack vare Dejan Lovrens kasse som smyger sig in däremellan. Det är kul att det ändå är Lovren, för han känns som partypuppen. Ja, verkligen. Ja, verkligen. Ja. Visst är det så? Ja. Det är klart att det är han som ska smyga in och förstöra för oss som inte riktigt bryr oss om matchen. Nej. Bara vill ha ett häftigt resultat. Nej, fan vad sjukt. Den här andra snubben har jag aldrig hört talas om. Nej, inte jag heller. Hur bra kollar du på Sepe Vahi? Nej. Ingenting. Stort av det ändå. Från du kikar och ser någonting och tar upp det. Ja, precis. 20 år gammal anfallare, representerar Montpellier. Spelat mycket ungdomsmatcher i Frankrike. Blir dåligt med det i höst. Nice. Perfekt. Där har du honom. Elie Sepe Elie Vahi. Det är tre olika namn. Ja. Du får kolla upp honom. Han kommer kanske spela för en klubb. Knasiga namn är också vår specialitet. Tar ett år att lära sig och stava dem och precis då går de. Ja, just det. Precis. Och vad heter britten nu igen? Bino Gittens. Just det, Bino Gittens. Mm. Det är så jävla härligt. Ja, det är jävla härligt. Det är Bino Gittens. Är han bra eller? Ja, nu har ju... Det är trångt där nu. Adeyemi är ju glödhet. Och sen så har de här andra strikersna börjat vakna igång. Så han är väl någon form av... inhoppare. Okay, ja. Men han har ju bäst namn. Så är det. Det har han verkligen. Jo, men vi ska som sagt prata allsvenskan, så vi kommer komma till det. Vi ska prata Premier League, vi kommer komma till det. Men innan dess då så Serie A, Napoli är ju, som alla vet, de har vunnit den där Scudetton nu. Men Champions League-jakten är ju väldigt intressant. Mm. Och Milan tog emot Lazio. Och de vann med 2-0 efter mål från Bernacer och Theo Hernandez. Vilket jävla mål av Theo Hernandez. Ja. Ja, men det är så sjukt hur han är helt unik i att som vänsterback bara stjäla showen hela tiden och göra lite vad han känner för. Mm. Man ser redan när han tar bollen där nere att så här, han har bestämt sig, jag kommer avsluta. Alltså, oavsett hur det här anfallet... Så här, liksom, oavsett var jag befinner planen så kommer jag skjuta. Flytta på er med händer. Och motstånd. Ja, precis. De som springer bredvid är ju verkligen bara statister. Ja. Och så tar sig in i banan, vänder upp och avlossar ett otroligt skott med vänstern som typ dyker ner. Ja. Jag vet inte om det tar på någon eller någonting, men det var jäkla snyggt mål. Det är kul, för jag har hävdat att om man som mittback har ett stort krulligt hår så är man per definition dålig. Det börjar bli så att har du rött sprayhår så är du jättebra. Alltså Griezmann är ju också glödig. Ja, verkligen. Det tycker jag är skön upprättelse. Det är också så här, den här pappa-generationen som tycker om handbollsmålvakter. Ja. De får hacka i sig det nu. Det är de med rosa hår som är glödigt, ja. Ja. Det känns som att mittbacken med krulligt hår har typ en halvårspik och sen bara rasar det. Ja, just det. Som han, vad heter han i Leicester? Syunsu. Ja, Faisal. Luis och de här. Mm. De kan spratta till, men överlag är de jättedåliga. Ja. Ja. Ja, precis. Men för det finns ju... Alltså, Rafael Leao är en stor stjärna, gick tyvärr av efter typ 10 minuter tror jag. Han skadade sig där i någon räd, som en väldigt Rafael Leao-räd. Men det finns väl inte så många lag där vänsterbacken är den stora stjärnan på den, nej. Så, på den nivån. Nej. Det känns väldigt sällsynt, för det måste man nästan säga att Theo Hernandez är. Eller? Mm. Ja. Marcelo är väl närmsta motbudet. Mm. Han var ingen stjärna, men han var ju helt, han var ju en stjärna, han var ju helt överlägsen. Det var ju ett lag med Cristiano Ronaldo. Så det kanske inte var liksom han som var högst upp. Nej, men Theo Hernandez är väl tvåa.
Men Alfonso Davies är ändå rätt högt upp på, alltså, det är också i brist på andra stjärnor. Det är väldigt mycket Solt Lewandowski och mycket Thomas Müller-figurer. Där är han ganska sexig där ändå. Dario Serna, kommer du ihåg honom? Fan, jag förbannar varje gång, varenda mästerskap han hade 5+ i VM-bibeln. Spelade i Shakhtar Donetsk liksom. Hade 5, alltså, man visste liksom vad killen var. Och så 5, varenda mästerskap. 06, 08, 10, 12, alltså, hela tiden. Och du tyckte aldrig att han var så. Men jag hade ju aldrig sett honom, bara i stora mästerskap. Då var han ju... Bra. 3. Kanske det var på sin plats. Om man har sett honom så kanske han var så bra. Ja, jo, det är exakt. Jo. Kanske hade följt honom mer noggrant. Jo, men jag vet inte om Robert Laul hade kollat så mycket när han satte betygen på. Det känns ju väldigt lätt. Jag kommer ihåg att han var alltid väldigt hyllad. Ja. Så här, det här är en superstjärna. Okej. Okay. För man såg aldrig riktigt. Jag ska leta efter den där bibeln. Ska jag ta med den? Ska vi kolla de mästerskapen? Vi vill nog ha minst 2. Ja, men det tror jag att han har. Alltså. Ja. Det kan nästan... Ja, men han var väl... För han var väl kapten och sådär också. Ja. Men... Ja, det alltså Dani Alves i Barcelona också sådär, men det är också i relation till de andra laget så blir han inte till Messi och så vidare. Nej. Så är han inte så högt upp. Det finns ju stjärnor och stora profiler som har spelat ytterbackar många gånger. Det kanske är en sån position snarare. Men just att man är den största stjärnan i laget, det känns ganska sällsynt. Jag tycker Trent hade väldigt liknande roll på något sätt. Den är bra. Det är väl så här. Reece James är typ bäst i Chelsea. Ja. Jo, men där är ingen stjärna. Nej. Nej. Nej, där är mer kanske. Trend där är kanske ju... mer kvalitet. Ja. Ja. Ja, men 2-0 blev det i alla fall till Milan och det var ett jäkla snyggt mål från Theo Hernandez som sagt. Roma tog emot Inter. Och ja, även de, alltså Inter och det andra Milanolaget vann med 2-0 på Olympiastadion i Rom. Och det var Di Marco och Lukaku som stod för målskyttet. Lukaku började liksom hitta tillbaka lite grann till sin gamla Lukaku igen. Det var ett ganska, jag tycker det är ganska klassiskt Lukaku-mål att ganska hårt placera in den på det sättet som han gjorde. Jag vet inte om ni har sett det, men det var snyggt mål och framspelat av Lautaro Martinez också. Ja, verkligen. Lautaro Martinez har ju varit bra nu efter VM här. Verkligen kommit igång. Mm. Ja, alltså, det blir spännande verkligen nu när det är derby semifinalen. Mm. Ja, en liten uppdatering då i tabellen som nu när det liksom drar ihop sig känns det på sin plats att nämna det då och då. Och på plats nummer 5, Milan. Precis, Milan plats nummer 5 med 61 poäng. Sen har vi Inter på fjärde plats med 63. Lazio plats 3 med 64. Så det är väldigt tajt om tredje och fjärde platsen. Juve på 66 poäng då, så de har väl rätt bra förutsättningar för att ta den. Ja. Men den där märkliga situationen om deras att de fick tillbaka poängen då. Mm. Och så kanske de ska bli av med dem igen. Mm. Men kanske mindre. Inte mer va? Nej, det tror jag inte. Men ja, det är väl till nästa säsong i så fall. Ja. Administrativt vansinne. Ja, det är ett 100% vansinne, ja. Onödigt alltså. Ja, det är extremt märkligt. Men även för dem. Bara så här, nu ligger vi ligger tvåa igen. Mm. Jättesvårt att planera en säsong och sånt där. Ja, för Milan har ju 5 raka i ligan obesegrade och Inter har 4 raka segrar. Och det är Lazio som har 3 förluster på de 5 senaste här, ser jag. Så att det är väl Lazios form som är lite sviktande, men däremot så var jag inne och kollade på deras kommande sista 4 matcher igår. De har ganska lätta fighter på pappret. Mm. Så att om de bara gör vad de ska så ska de kunna lösa det där. Men det är faktiskt väldigt intressant. Sen har vi Atalanta och Roma på 58 strax där bakom också. Som i alla fall kan slåss som Europa League-platsen primärt. Ja, nej, men det är verkligen... Alltså topp 8 i Serie A är ju verkligen så cleant över någonstans de 8 största klubbarna i Italien. Just nu, eller de bästa lagen. Mm. Det är ingen uppstickare i princip. Nej, precis. Och så är Fiorentina där, perfekt 8. Fiorentina, perfekt 8. Och sen resterande kämpar omkring där nere. Mm. Och Verona som förlorade mot Inter med 6-0 i veckan vann igår med 1-0 på bortaplan. Mm. Också oklar. Där är några som... Sampdoria ute va? Och så, ja, Sampdoria är ruskigt ute. Mm. 17 poäng har de tagit. 3 segrar, 8 kryss, 22 förluster. Ja, men Genoa grupp. Då tror de leder Serie B. Okej. Okay. Mm. De byter genom lagen. Ja.
Ja, men så ser det ut i Serie A i alla fall, och det är förutsättningarna. Nu så ska vi vända oss tillbaka till Sverige och Allsvenskan. Och detta betyder då självklart att Gud för den icke-troende, Alexander Axén, gästar oss med fokus på den svenska bollen. God morgon, Alec, och ja, välkommen tillbaka till världens bästa måndagstradition. Ja, god morgon. Det är alltid härligt när det är måndagar. Ja, visst är det. Du, nu ska vi se om vi kan få bort ljudet i tvn då, så att vi inte hör dubbelt. Men vi börjar väl i Malmö, tänker jag. Och Alec, nu när du liksom fått lite tid till matchen, är det några nya tankar som har slagit dig, några nya reflektioner? Nej, jag är kvar i Malmö. Det går inte att komma härifrån. Man bor i Örebro. Så att jag har hunnit fundera rätt så mycket. Nej, de är för jävla bra Malmö. Alltså. Spelar med en otrolig tempo. AIK gör mycket bra igår, men är ändå chanslöst. Och det säger ganska mycket om styrkeförhållandena just nu mellan lagarna. Att man kan göra väldigt mycket bra och ändå känna sig utskåpade. Där har du just nu Malmö mot övriga. Mm. Ja, precis. Det är det som jag upplevde lite delat. Så här, vissa som tycker att AIK gör en svag insats och vissa som bara hävdar att nej, men Malmö är för bra. Är det båda två, Alec, eller vad skulle du säga? Åt vilket håll drar det? Nej, men om du tänker starten på matchen, när man bestämmer egentligen att Lasse Nilsson ska få ha bollen och ingen går på. Och man spelar en viss form av mamman. Där Magashi liksom jagade Peña över hela banan och sådär. Så hade man en tanke, och när man bröt så skulle man lägga in den bakom Cornelius. Det gör man, och så får man 1-0. Då är ju liksom allting 100% i tanken och hur man hade gjort och sådär. Men då hinner man aldrig riktigt få mysa på den först och smäller in 1-1 direkt bakom där. Då. Och efter det sen så gör de ett försök, AIK, men det går inte. De spelar med för högt tempo, de har för duktiga spelare. Och sen har man ett försvarsspel i AIK. Jag vet inte vad de gör, men ska vara ärligt talat. Det hade ju varit bättre att kasta ut en även nubb, alltså, för det hade varit svårare för Malmö-spelarna. Alltså. Ja, men du var inne på AIKs liksom, gameplan inför matchen och att de börjar på ett rimligt sätt. Då. Vad hade de kunnat göra annorlunda under tiden när Malmö sen bara trummade igång? Man måste försvara sitt straffområde på ett bättre sätt. Det liksom måste börja där på något sätt. Att inlägg på bakre och tro att man är liksom som wingback eller ytterback, hur man nu vill kalla det, stå och tro att man kan släppa igenom en boll, bara där är ju helt idiotiskt. De har gjort nästan hälften av sina mål på inlägg eller inspel, vilket också gör att det går inte bara stå där och tro att nu är det under kontroll, utan man måste jobba nära kroppen, måste vara i dem så att de inte får komma till de här skotterna. Och det är det som är den stora skillnaden. Jag var lite kritisk igår i sändningen, jag är där fortfarande. Jag har helt glömt bort vad försvarsspel är. Utan det ska bara vara så läckra uppspel och spelande backar och såna här grejer. Det är ingen som älskar att spela försvarsspel. Där har du stora problemet. Nej, det är verkligen... Det var bra. Det var bra på. Jag tror du gjorde en bra sändning igår. Alltid orolig när Fabbe säger att man är bra. Så då får man kolla om sändningen. Alltså. Då är det någon jävla process på någonting. Då håller jag på att utvecklas eller någonting. Det här var inte bra. Farligt, alltså. Aj. Malik, har du koll på hur det gick för Stocksund i helgen? Nej, jag hoppas att, alltså, vinner de inte nu, då kan inte nyckeln passa idag. Då är det inte trovärdigt att ha sagt så. Nej, det vart 2-2. 2-2 igen alltså. Mot tabelljumbon. Ja, du gör det inte lätt för det. Det finns en tabelljumbo som inte, ja. Just det, ni mötte alltså tabelljumbo också. Ja, det var 0 poäng. 3 mål. Ja, 1 poäng. Inte nu längre. Nej, ändå men. Ja. Ja. Det är bara att bita ihop, Fabbe. Och kom ihåg nu, inte hålla på att rita pilar för mycket. Det är inte där grabbarna behöver. Nej, jag har slängt allt det där nu i papperskorgen. Bra. Och bara roliga träningar nu. Och släpp ner axlarna och gå ut och lira och kul. Det kommer första segern. Ja. Men Malmös insats då, Alec, alltså, det är väl väldigt många saker kanske som Malmö och som Rydström har gjort bra sedan han kom liksom. Men vad är den stora skillnaden upplever du sen Rydström kom in och det man ser av det Malmö än så länge i Allsvenskan? Försvarsspelet. Man lokaliserar direkt att vi har för dåliga försvarare. Man köper tillbaks Tinnerholm. Man tar in Bussanello som kanske var Allsvenskans bästa spelare, ska jag säga. Cornelius var lite rostig igår, men ändå var det jättebra typ. Och sen får man in Pontus Jansson sen som ska ta över Lasse Nilsson där. Man började där. Snabba spelare, man kan gå högt, man kan pressa, som man gjorde lite när jag på min tid.
man åkte dit och bara håret stod åt alla håll för de bara körde. Och man visste så här, det är en mot en om vi får upp bollen, eller det är två mot två. Men man får inte upp den, därför att de är där och tokpressar hela tiden, fått igång något spel. Så jag säger att det stora med Malmö just nu, det är försvarsspelet. Det är det som gör också deras anfallsspel. Men det är framförallt att de är så modiga och tokpressar. Men det har också gjort att deras andra halvlek, dels igår och dels mot Hammarby, ser lite annorlunda ut. De kan spela på resultatet, självklart. Men det är inte riktigt det där bettet som de vill. För det är för jobbigt att spela så. Men de gör ju så att de skaffar sig en buffert för att kunna göra det andra sen då, så att säga. Så att det är ett modigt spel. Därför att de kan lita på en mot en och sådär. Därför var det lite spännande igår när det blev ett namn på straff där och sådär. Då tänkte man, får de fortsätta säkert kanske 10 minuter till, då ska det bli kul att se hur det blir liksom. Men det hann de ju inte, för det var ju en frispark och som pam så var det 1-1 direkt då. Men försvarsspelet skulle jag säga är den stora grejen som Malmö imponerar mest på, tycker jag. Frispark som togs på fel ställe, Fabbe. Det var bara 11 meter. Ja, alltså första målet. Ja, precis. Ja, precis. Nej, det var... Men sen tycker jag att AIK skulle kunna göra det bättre. Det är inte så att det var gata fram till 1-1. Men det är klart att det är en kvalitet av Malmö också, Vecchia och det är inspelat. Men tycker han lite avvaktad, lite för mycket kanske. Låt han komma in lite för långt i straffområdet. Men jag håller med, jag tycker Malmö är... De är fortsatt som när de var förut, när de var så bäst, var de ju tunga. Och kunde förlita sig på individuell spets. Men jag tycker de var ändå så här... Jag ska inte säga ihåla, men det gick att straffa dem på ett annat sätt. Nu tycker jag att de känns så mycket mer robusta och ramstarka än de gjorde förut. Plus att jag tycker att Rydström har fått in mer finess i det här laget också. Det där mittfältet, hur de... Alltså, den dynamiken är väldigt bra. Och längst fram har de ju så otroligt spets. Så de är fortsatt tunga, mer ramstarka och mer finess, tycker jag. Alltså skillnaden mot när Rosenberg spelade var ju liksom att då satte man ju upp bollen på dem direkt på forwards. Nu går man ju genom mitten. Det är den stora skillnaden. Annars är ju allt exakt lika, tycker jag. Just det här med liksom kvaliteten. Att förut var det AC som kunde vicka passlös och sköta en ribba in. Och ja, nu är det precis. Några andra som kan göra det. Liksom, men det bygger på tempot. Man orkar inte. Man vet ytor. Man tittar på liksom vilka ytor de lämnar. Det säger alla tränare. Men man orkar inte fixa det, därför att man får lägga så mycket kraft på sitt eget försvarsspel också. Av att de är så snabba och en mot en och sådär. Det som har blivit nu är att alla markerar i Kiese Thelin ordentligt. Och då har de här ytterna fått komma in och haft roligt istället. Liksom. Så att det är lite det här Gröna Lund-grejen med grodorna som tutsar upp. Att trycker man ner två så dyker det upp två andra grejer. Liksom. Och det är tungt alltså. Det är jäkligt tungt att möta dem. Man måste ge dem cred alltså, Malmö, riktigt bra. Ja. Tycker du att AIKs... form pekar uppåt? Ja, det skulle jag säga ändå. Man borde ha vunnit mot Mjällby. Och ja. Jag tycker att det fanns tendenser igår där det ändå är okej. Problemet är ju att de aldrig tränar. Och att de går sönder hela tiden. Och att man måste spela halvskadade som sen får kliva av. Vilket gör att du får aldrig någon kontinuitet. Så på ett sätt säger jag att det gör det. Men på ett sätt så blir det liksom oroligt för AIK genom att kan aldrig spela där lagen de vill. Det är alltid strul, det är alltid någon skada, det händer alltid någonting. Och det är för att man inte är tillräckligt fit, utan man kommer lite snett och så får man ont. Och så blir det lite så och så får man ont. Och så måste vi chansa med han och så måste vi... Alltså det där är ett helvete när man kommer in i det där. Jag ser att AIK får ett tokjobbigt fram till sommar. Då måste det bli en sån städning där borta så det inte är klokt alltså. Men det var intressant det Berntsen sa i sändningen inför. Att vad måste du göra första? Men han nämnde ju inte något om truppen. Utan det är träningskulturen. Den måste upp. Vi måste bli bättre tränade. Och det är ju väldigt intressant om man jämför med Norge. Och om man hör att de tränar mycket hårdare och har bättre fysik än vad vi har. Att det är liksom det han nämner som sportchef. Och inget om liksom truppbygge och så vidare. Vad tänker du kring det? Att han kan inte säga att han kommer storstäda, för då blir det Nej, det fattar jag. Det är lite samma som när vi ställer frågan till ordförande. Har ni förtroende för tränaren? Liksom? Nej, för fan, jag ska gå och sparka nu. Ni är först och får reda på det. Liksom. Det är lite samma. Nej, det kommer ryka folk, Fabbe. Alltså, det kommer ryka folk, Fabbe. Du behöver inte vara orolig. Alltså, folk som inte kan träna, de kommer ryka. Det är inte svårare än så. Nej.
Kan inte ha spelare som kan träna en och en halv träning och sen ska springa runt i en egen väst och liksom spela lite kvadrat och grejer. Du måste ha spelare som kan träna. Och Norge, jag har ju pratat om det här förut. Liksom jag har ju fått mycket kontakt i Norge sedan min tid där och lite innan. De skrattade typ åt oss när den här Blaffan Hejen kom inspringande och började säga att vi höll på att ska vara freshness och grejer. Då sa Norge, vi kommer jogga ifrån er allig. Därför att det där skiten har vi gjort och vi har slängt de fysrarna på soptippen. Nu har vi börjat träna, vi jobbar mycket hårdare. Det kommer bli mycket, mycket bättre. Och det ska bli jäkligt intressant att se vad han kommer komma in och göra. Därför att hänger man inte med på hans villkor, ja, då ryker man. Det är inte svårare än så. Man har hört om det där, alltså talangfulla spelare i Sverige till exempel, som apropå det här med träning, att de inte får tillräckligt med träning, om du har matchen lördag, lugn matchförberedelse, träning på fredag, liksom noll belastning, bara förberedelser för den här unga spelaren till exempel. Sitter bänk lördag, får inte spela. Nej. Det går ju 2 dagar bort. Söndag, ledigt. Måndag, då ska det ju vara, apropå det här freshness, 48 timmar, det ska vara lugn träning för någon som spelat. Flyttar man upp unga spelare så får den talangfulla spelarna spela med, ja, men, sämre spelare. Då går det alltså fredag, lördag, söndag, måndag. För att man inte kan träna. Ja, alltså, just det här som Alex med freshness, ja, och att det ska vara vila och 48 timmar och sådär. Ja. Det är bedrövligt. Jag blir hemma om det. Men vilka spelare är det du upplever som behöver ställas bort från den här truppen, Alec? Ja, det är inte mitt jobb. Men det är inte särskilt svårt om du tänker till. Och inte för han heller. Det är upp till dem. Men det finns en hel del där som man kan tacka för sig. Och vi hörs typ. Och sen ska jag vara ärlig och säga också att du, eller Brännström sa ju, vi är det långsammaste laget. Så de som inte gör under 20 sekunder på 100, de kan också börja packa. Det är liksom, det går inte att spela fotboll långsamt idag. Pratade med Toivonen innan matchen, då sa han liksom att jag var nog den sista som kunde ha den kvaliteten att vara lite smart men långsam. För nu är det så mycket atleter och det är så mycket bra spelare också, börjar de få hjärna också. Vilket gör att det går inte att slå sig in så snart bara genom att vara smart. Nej. Alltså, fotbollen går ju fortare och du måste ju bli bättre tränare. Det går ju, om vi ska bli, som svenska klubbar vill, konkurrera lite i Europa, måste du ju få upp fysiken, för bevisen är ju att det går fortare, du måste springa snabbare, snabbare, fler höghastighetslöpningar. Då måste du ju träna för att bli starkare. Ser Martin Mutumbas tweet här under matchen igår, vad var det där för fejkskada, jävla bangare, skrev han om Victor Fischer då, när Fischer klev av i 40:e minuten någonstans där. Och sen fick han ju fråga efter matchen också om han... Om han verkligen var skadad på riktigt. Och det blev man ju ganska upprörd över. Och jag tänkte inte svara på några Twitter-frågor, sa han. Och det förstår man ju. Men ja, det var kul att fråga Alex. Ja. Förekommer sånt? Har du varit med om fejkskador? Man förstår ju... Alltså, man förstår ju att det finns situationer där man bara vill lämna. Man förstår ju så här, varför, om han då skulle vilja kliva. Precis. Har du varit med om det? Janne Tauer. Okej. Ja, exakt. Jag har en del exempel med motståndare som har gjort det mot mina spelare som har haft en bra dag. Det är jag ganska säker på. Men man kan säga så här också, och det här är liksom frågan, hönan och ägget. När mina lag har gått bra, då har vi aldrig skador. När mina lag har gått dåligt så har vi jättemycket skador. Så vad är egentligen hönan och ägget? Förstår ni vad jag menar? När det går bra, då kanske man... Där man känner efter lite när det går dåligt, den spelar ingen roll när det går bra. Men när det går dåligt, då är det lite så här, jag har lite känning, jag vet inte om jag kan köra och sådär. Det är klart att det är mycket mentalt också, så är det ju. Sen har jag ingen aning om varför han gick av igår, det var säkert en skada. Men det som blir definitivt det roliga är att se vad man gör till nästa match. Vi hade nämligen en mittback som vi mötte som Crespo stoppade ner i fickan och gjorde vad han ville med. Och han började peka på baksidan och grejer. Och då vände jag mig till min bänk och sa 1000 spänn på att han spelar nästa match. Nej, men han är i baksidan på alla då. 1000 spänn, sa jag bara. Och så spelar han nästa match. Så att visst finns det sådana gånger när folk har bett om att bli utbytta på olika sätt. Men vi får väl se här om Fischer spelar nästa match eller inte. Ja, precis. 1000 spänn. 1000 spänn. Han har också gått ut och gnällt att han inte fick starta och allt det där.
Och så när han får starta, då måste han gå ut för han är skadad. Alltså det blir nästan lite patetiskt skulle jag säga. Mm. Att man gnäller fast man vet att kroppen inte är 100. Och när du får chansen så kan du inte ta den. Alltså det här är liksom vad jag menar med att du måste förbereda dig på vad som väntar. Alltså jag säger så här. Att Gudette inte startade igår. Det är klart att det är misslyckande för AIK och för han. För att han ska vara med där. Men som matchbilden skulle bli. Det visste man ju. Noll chans att han startar. Det hade inte hjälpt om han hade nickat in den där mot Mjällby. Det är för att det är inte alls hans matchbild. Nej. Så rent taktiskt så fattar jag också att man släpper in han när man gör. Men att han skulle springa och jaga där uppe. Det går inte. De är inte tillräckligt fit för det just nu. Utan de måste börja träna varje vecka. Alla pass och sen måste man öka dosen liksom. Så att det är en jävla balansgång på hur mycket man kan trycka på med det där. Och det var det Milos gjorde i Malmö förra året. Han kom ner och bestämde bara att nu ska vi dit bort. Häng med, ni som kan hänga med, annars får ni dra. Mm. Och då blev det ju stök. Men på något sätt så måste man ta det vidare också. Det går inte bara att springa runt och tassa på tå för folk som är halvskadade. Men det där måste ju vara ett misslyckande i sig, att John Guidetti passar inte en matchbild sett till den investeringen som han ändå är för AIK, så mycket man la på där värningen, att han inte spelar, han inte passar rent taktiskt. Nej. Eller ja, det är jag som säger det, det är inte Brännström, det är jag som säger det. Mm. Ja. John sa ju något liknande efter matchen, att han hade fått höra då att han skulle, att det var bättre om han kom in i andra halvlek eller i sista halvtimme eller någonting, för att han också har spelat nu två matcher innan och att det var därför de inte ville belasta honom, och att det skulle bli en matchbild med väldigt mycket spring, så att det var lite som du sa Alec också, så att det var den, ja. Men ja, han är väl så pass stor stjärna att han ska spela den matchen, om det är det du menar. Ja, nej men eller jag vet inte, men hur känner du själv? Ja, men samtidigt så absolut. Men i det läget som det var så tycker jag nu, dessutom det med den match som Omar Faraj gör så är ju bevisen helt rätt. Men ja, det är klart att än så länge så har man hade generellt velat ha mycket, mycket mer än vad man har fått utav den värvningen såklart. Han gör väl inte 20 på 100 meter, Faraj? Jag tror att han är lite snabbare än vad folk tror. Men jag tror att det snöddar. Jag tror att det snöddar ändå, Robin. Men om vi säger så här, en 100% fit Gudetti hade ju naturligtvis kunnat starta. Men han inte är där, Fabbe, då är det ganska lätt. Nej. Vad var det? 80-20 i bollen har vi första halvlek. Ja, nej, alltså, såklart. Det är liksom inte hans styrka att springa gnuggiga mittback och springa täcka ytor och sånt. Alltså, jag fattar hur du menar, men de kraven har vi inte ens på Zlatan, att han ska springa gnugga när han är i toppform. Så är det, det finns ju plats om laget mår bra. Men när man inte gör det, man förväntar sig en matchbild, då måste man tänka, idag måste vi ha löpare. Alltså. Vi måste jobba stenhårt helt enkelt. Mm. Och det är ju inte han i det här läget. Mm. Ja, nej, så är det. Men som sagt, det var väl också ett av de bästa Malmölagen på väldigt länge sedan. Det finns ju inte en spelare som inte är i form i Malmö. Nej. Den här matchen mot Varberg, när de roterar 3-4 spelare och de som kommer in, Nanas gör hattrick och Tali gör mål. Och... Ja, just det! 3-15. Ja, jag känner mig ruggig stressad. 3-15. Du ser stressad ut, ja. Kanske 4-15 till och med. Ja, skitsamma. Du kan räkna in de där 6-0 vinsta mot Varberg och sånt. Det är där han kommer göra poäng. Jo, men spelet kvarstår ju. Jag har 15 vilket poäng. Ja, du, eller ja, vadet? Ja, jag är inte ett dugg orolig. Jag lever. Men lever i högsta grad. Den andra matchen som spelades igår då, det var Halmstad mot Häcken. Halmstad vann med 1-0. De är märkliga, Halmstad, men starka på Rönsvall, samtidigt som de förlorar mot BP på hemma också, så att man vet inte riktigt var placerar du in Halmstad just nu? Bra. Starka, de gör första målet uppenbarligen. Då går det inte jag mål på dem. Då viker de absolut inte ner sig. Det gjorde de inte igår heller. Sen det är lite märkligt med Häcken, för att det är många spelare som man är så van att se så himla säkra att göra misstag. Med Hovland gör ju ett misstag och var ganska svag matchen igenom. Mm. Man har väl aldrig sett honom svag eller instabil. Men igår så bjöd han ju på ett mål. Men ja, och då är ju Halmstad de... Som de springer och kämpar då. När de får lite mer vind. Då är det ju svårt att hämta upp underläge mot dem. Så, men ja, Häcken kanske inte riktigt kommer upp i nivå. Det var ganska mycket bolltapp och slarv från båda lagen tycker jag. Men ja, en rättvis seger tycker jag. Mm. Och så är det Alec. Du glömmer bort att de ledde med 1-0 mot Elfsborg. Jag vill bara säga det.
då var det inte så svårt att göra mål på dem. Då gjorde de 6 på 30 minuter. Men strunt samma. Det är hemmaplan lite skillnad. De vattnar ju inte banan. Och Magnus Haglund, han har ju varit i Elfsborg. Och han var ju där en gång med Elfsborg när Halmstad släppte upp gräset till för högt. Så han sa, vi spelar inte om inte ni klipper. Och Halmstad sa att det tar 3 timmar att klippa gräset. Och Simor som hade hand om sändningen då sa att det är omöjligt, matchen måste igång. Och Haglund sa, vi går inte ut en centimeter på den här planen först det är klippt. Och så fick de övertala vaktmästaren, så klippte han av det där på 20 minuter och sen kan de spela. Han är ju smart, Haglund. Han fattar ju, det ska inte vattna någonting. Och man har slagit AIK, Djurgården och nu Häcken. Och man har Malmö nästa. Om man Malmö nästa, det kommer inte vattnas, det kan jag säga direkt. Problemet är att det kommer gå fort ändå för dem, för de är inne i flytet och sådär. Men det är klart att de utnyttjade den grejen. Och det blev ju, det var verkligen ett konstgräslag igår som spelade på ett gräsunderlag. För Häcken såg eländig ut. Och då ska man veta att de är också riktigt bra och har bra spel och sådär. Men fick inte till det alls alltså. Så det är stor skillnad på det här med underlag. Och vi behöver inte hålla på att diskutera det, men det är stor skillnad. Mm. Det är det verkligen. Utöver underlaget då, vad upplever du vad som gjorde att Häcken var svaga, att det var en svag prestation igår? Det är liksom svårt att liksom säga sådär, men det var ju en urladdning mot Djurgården. Och så tänker man att Halmstad, de är svåra, säger alla liksom. Och så vet spelarna att de förlorar mot BP hemma, de är jättesvåra typ. Och vi kan vända mot Djurgården och sådär. Det räcker att man går ner några procent så går det inte i Allsvenskan. Och det är det som är så jävla härligt med vår serie. Att det finns inga självklara grejer. Det är det som är liksom. Och de kommer in snett i matchen. Jag tror att de hade som sagt en urladdning mot Djurgården. De var inte förberedda som de hade velat. Och det tror jag att många sitter idag och ångrar lite som spelare med. Att varför gjorde vi inte rätt från början? För att det är då man gör de här lite dåliga besluten. Och det är då man gör så att det blir 1-0. Och sen är det svårt att hämta upp det. För att Halmstad, när de får liksom vittring där hemma på Örensvall. Alltså, de springer som gnuer. Alltså, de är ju hur stabila som helst. Alltså. Och de har ju några försvarsspel, kan du ju tänka 4 minuter efter Elfsborgs matchen ända till igår. Liksom. Det är ju, det flyttas runt där och de har grejat och hållit på. Så det är klart att ritas pilar. De känner sig trygga. Vad sa du? Ritas pilar. Oj, det ritas pilar, det kan jag säga. Så att de är otroligt trygga i sitt försvarsspel. Så... det är bara att lyfta på hatten för Haglund och Pelle Olsson där, för de hade gjort läxan. Det är sjukt, vi har suttit här i måndagar när de har gjort den här bragdsegren mot storlag. Kommer man tabellen, de har ju bara 9 poäng. Det är fortfarande rätt alltså, pyrt till typ. Ja, det är de poängen de tar. Ja, det är de enda de har tagit. Det är kämpigt alltså. Ja, det som är problemet som du säger Robin, det är ju att man förlorar just mot BP. För det är de man slåss med där nere. Och då blir det inte värt någonting att slå AIK, Djurgården och sådär. Man måste vinna de där matcherna. Och det var det man hade pratat om innan. I år ska vi inte göra bort oss. I år ska vi vinna rätt matcher. Så kollar de här 4 hemmamatcherna nu. Då är det precis tvärt emot vad de hade sagt då. Men poängen ska ju in såklart. Men det är mycket viktigare att vinna rätt matcher. Ja, man kan ju åka ut på 7 bragdmatcher. Det spelar ingen roll. Nej. Vad det är för poäng. Nej. Jag kollar på Southampton. De har ju alltså obesegrade mot Chelsea, gjort jättebra mot Arsenal och bla bla bla. Du vet, vad hjälper det liksom, de där 17 poängen och vad fan de har typ. Alltså, ut med dem bara. Är de utan? Det är så gott som. De har ju Nottingham idag. De är ju 6 poäng efter de som är över och det är 12 att spela om. De skulle kunna vinna idag mot Nottingham med om alla gudar står rätt. Och så är de hemma mot... Fulham, det kan han vinna. Men så har de Brighton borta och Liverpool hemma. Ja. Hinner du se den eller jobbar du? Nej, jag hinner se. Jag har bara en match i veckan nu framåt. Ja. Okej, vilken match är det då? Nästa är derbyt. Oh, visst. Okej, ja, spännande. Men vad tror du, Alec, om... Jag tror att Malmö Häcken nästa. Så man kan säga att jag kan bo kvar i det här hotellrummet. Alltså. Men jag föreslog här att Stocksund kanske skulle behöva åka ut till 7:an och börja om. Starta på nytt. Vad tror du om det? Jag trodde inte det fanns lägre divisioner än det här Fabbe var faktiskt. Var lite tagen på sängen där. Det finns alltså en lägre division. Ja, det är 6:an här Stocksund och 7:an så skulle kanske... Just nu så ser det ju onekligen ut som att det kanske blir... Kan bli 7:an i alla fall nästa år. Det får vi se. Det har bara spelats 3 matcher än så länge. Men det var ju... Trist att det var just mot Vaxholm igår, eller i helgen som blev kristet.
Ja, och Benke var ju borta också. Han skulle byta däck på bilen ju. Så de hade lite tur ändå att inte han var med. För då hade man kunnat torska. Precis. Ja. Precis. Nej, den här tabellen har jag inte tittat på många år. Kommer inte göra på ett tag heller. Förstår du kanske inte ville. Ni är enda... Nej, just det. Tillsammans med Vaxholm som inte har vunnit än. Men Alec, apropå bara Häcken då och den matchen igår. Är det, tror du att liksom Häcken kan åka på Malmö nu? Eller är det, är allsvenskan över redan? Ja, men man ska akta sig för att säga det. Ja. Norrköping hade 7 raka ett år och då var de helt klara. Och så där. Men skillnaden är att Malmö har inget i Europa. Häckens största problem det är att den 18:e då möter man Mjällby i cupen. Sen har man 21:a Malmö borta och sen har man 24:e Djurgården borta. Mm. Det är 3 alltså kanonmatcher på 9 dagar. Det är inte deras fördel. De får ju hoppas på vi alla gudar som finns att de här skadade spelarna börjar komma tillbaka. För det kommer behövas om de ska kunna rubba dem där. Men det är ju den perioden där det kommer avgöras helt och hållet vart Häcken hamnar. Mm. Ola Kamara har inte riktigt kommit in i Häcken. Nej, Axén trodde han skulle göra 25 mål. Nu ser ju onekligen inte ut. Ja, okej. Okay. Är det säsongen slut eller? Framförallt har han inte fått spela så mycket så han inte kunnat göra nej, mål. Nej, i Sverige verkligen. Men han kommer nog göra. Han ser inte ut så där som jag hade hoppats, så kan man säga, för deras skull. Men strunt samma. Jag kan ha fel ibland, Fabbe. Det har hänt någon gång. Det har hänt någon gång. Jag vet hur det är. Det var så här, jag trodde att jag hade fel, men så hade jag egentligen rätt. Men det var då jag hade fel då, om du fattar. Men kvällens matcher då? Vi har alltså Sirius Elfsborg, vi har BP IFK Göteborg, Degerfors Norrköping, Djurgården Kalmar. Utöver Djurgårdens match såklart, Fabbe, vilken match ser du mest fram emot av dem? Nej, men Sirius Elfsborg såklart. Kul att se om... Idiot. Ja, sorry. Det var en usel fråga. Vadå då? Nej, det var stunds i svaret på ett oväntat sätt. Du får motivera. Nej, men det är kul. Sirius som ännu inte har vunnit. Mot Elfsborg som jag gillar ju Elfsborgs spel och spelarmaterial. De har ju en grym trupp och har ju tagit 4 raka. Får se om de kan fortsätta på det. Och då tar de ju över andra platsen om de vinner. Sirius... Ja, vi pratade lite innan så att första 8 matcherna är tuffa för dem och det har ju onekligen varit. Blandat och gett lite med några bra prestationer, några sämre, men har fått med sig kryss när de har kryssat sig fram. Så vi får se om de kan störa Elfsborg på hemma på Studenterna. Får vi se, men vad säger du, Alec? Ja, alltså de har ju visat moral att kämpa sig tillbaka till kryss och sånt, men det räcker inte med det här 3-poängssystemet. Alltså, de blir kvar i botten och det är jobbigt mentalt och sådär. Men det här är ingen match jag tror de kommer vinna, om jag ska vara ärlig. Jag är mest intresserad av BP IFK Göteborg. Där den som vinner av dem kommer få en jävla boost, tror jag. Liksom. Så att IFK Göteborg ska möta AIK nästa borta. Så det är ganska viktigt för dem att de tar en poäng minst där. Men att... jag är ledsen. Jag kan aldrig välja. Jag tycker alla som ska matcha alltid är svinbra. Ja. Liksom. För det tänkte jag också på efter, jag kunde inte formulera det sist vi var här, men kan IFK Göteborgs 6-0 urladdning, kan en urladdning slå över så att man liksom får luft av den och sen faller tillbaka igen? Har du upplevt något sånt? För jag tycker det var för konstiga siffror för att det skulle vända typ. Alltså, jag fattar hur du menar. Och det är när man är ett riktigt dåligt lag, då skulle det kunna bli så att man tänker att ja, men nu kan vi det här och så går man ut halvhjärtat. De har varit för länge i källan. Liksom. Nu pratar vi inte bara i år utan även förra året och sådär. Så jag tror att liksom, det finns ingen IFK Göteborg som inte kommer ta med sig det plusset av det där 6-0 istället. Mm. Jag säger det med Vecchia till exempel. När han får möta en kona mot Norrköping och viker in nya mål. Den vändningen gör att han gör mål mot Hammarby med. Det är ett jättedåligt avslut mitt i målet som Strand på något sätt gör så att det blir mål. Och därför är han självklar just nu. Och så tror jag att IFK Göteborg också kommer känna faktiskt inför idag. Att de vet att det är en tuff match. De vet att BP är bra. Och det är konstgräs och allting. Men nu bygger vi på det här vi gjorde. Och nu jobbar vi stenhårt. Så att jag tror inte att det kommer bli så på det sättet. Sen kan de förlora ändå. Mm. Men det kommer inte vara just inställning och sådana här saker. För att det här är ett lag som inte har vunnit mycket matcher. Och då är det svårt att sitta och vara småstödd i ett omklädningsrum. Liksom. Ja. Så att... jag fattar precis vad du menar, men nej, jag tror inte det. Jag tror inte det. Jag tror BP vinner. Alltså BP har 3 raka segrar. Ja, jag tror de vinner. Var hämtar de dem ifrån? Ja. Förstår ingenting. Jag tror de vinner med 2-0. Vad tror du, Alec?
Ja, jag tror inte att de vinner. Jag tror att det kan bli kryss. Ja, mm. Det har inte varit stekhet på tipsen senaste tiden, ska jag säga. Ja, man blir, det är därför jag blev lite orolig när Fabbe sa att jag var bra igår. Alltså, då blir man orolig. Ja, titta om sändningen för säkerhets skull. Ja, jag ska göra det. Man ska ritas pilar hur jag stod och vad jag sa och hur jag sa det. Liksom. Så, var du stod? En process. Ja, det är... Byta batteri i kompassen. Ja, det är det. Ja, men Alec, som alltid då, tack för en trevlig måndagsavstämning. Jag ska bara säga en sak då. Ni höll på att prata om fasta situationer och allt sånt här. Robin hade en jättebra fråga som Fabbe flamsade bort. Det är ju så här att när man har en fast situation emot sig, där man kan säga då är att det är du som sätter nivån. Det är du som bestämmer hur ni ska försvara på vilket sätt. Du har så ett ruggigt övertag mot dem som ska göra mål. Då har ju de varianter och grejer, men det är ändå så att du är där med alla grejer. Så. Där man säger att det är enkelt att släppa in, det är just för att du är allihopa där nere. Det ska ju mycket till att man släpper in om man gör det man ska. Man gör mål på var 35:e hörna i snitt i världen. Om man tar in så här VM, EM, de fem toppligorna och sådär, Champions League och allting. Då är det var 35:e hörna man gör mål på. Så att varje gång man gör ett sånt där misstag, alltså som man släpper in den, så känns det billigt. Lika glad som man blir när man har ritat lite pilar, gör någon spär och kommer perfekt ut och sätter dit den. Lika liksom besvikna är man när man släpper in dem. Så att fasta situationer är otroligt viktigt. Man gör alltså 35% av målen, utav alla mål, görs på fasta. Mm. Men hur mycket tränar man på det? Om vi frågar Fabbe, hur mycket fasta tränar du i procent mot vad du gör på dina träningar? Då säger jag att det är under 10. Mm. Ja, det kanske jag ligger någonstans där. Men försöker göra det, alltså, men kan, en del. Men kan absolut göra det mer. Med tanke på att man gör 35% av målen på det, då tänker man ju, varför lägger man inte så mycket tid på det? Mm, precis. För du kan ju också jobba försvarsspelet samtidigt. Mm. Där. Jag brukar säga att gör man dubbelt så många framåt som man släpper in, då är man topp 4 lag. Ja. Finns mycket statistik på det. Mm. Och det jag gjorde i ÖSK då, det var att jag hade två såna här rör bredvid tavlan när jag stod varje morgon. Där vi hade gröna pingisbollar som stoppade i där när man gjorde mål och röda när vi hade släppt in. Okay. För att man varje dag skulle se vart vi låg, hur viktigt det var och hur mycket man skulle jobba. Och speciellt om man hade lite så här gamnacke, vill gå ner med 2-0 och 5 minuter kvar, att man står där och bara skiter i det. Att man då fattar att det kunde den jävla rödbollen in och då får vi jobba ännu hårdare för att komma upp där igen. Så man får en grej utav det liksom. Mm. Vi gjorde det som en liksom ceremoni typ. Så när någon hade ju mål så kastade jag bollen till han så vi kan gå och stoppa i den då typ. Medan jag tryckte i de röda. Det är jätteviktigt med fasta. Man ska inte underskatta de grejerna alltså. Jag hjälper en damtränare här i Örebro lite. Och sa det att jobba med fasta, det kommer göra jättemycket. Och han var så här, nej jag vet inte. Nu har de gjort jättemycket mål på fasta och blivit topplag. Och det var de innan också. Men det är ett enkelt sätt att förbättra matcher. Och du behöver inte vara så bra ibland. Genom att bara få en frispark på halva plan. Och du flyttar upp och du vet vad du ska göra. Så blir det tungt alltså. Det fattar jag. Men alltså, 35% låter ju mycket. Men var 35:e hörna låter ju som att det är skitonödigt att fokusera på defensiva hörnor då. Om det blir det mål var femte, sjätte match eller något? Ja, men det beror också på vilka du möter ju. Om du möter Hammarby till exempel, då vet du att de har massor med grejer som de håller på med. Medan till exempel tar Sirius, då bör du knappt gå ner med folk. För de har väl inte nickat in en boll sen jag vet inte när, Heden höst upp. Det blir lite bättre sen Mattiasson var där. Men innan det, då hade de ju på att spela gång och sådär. Ja. Så då kan du skita i det liksom. Mm. Men normalt så är det ju olika lag där det kanske är en, två, tre spelare som man måste hålla ordning på. Och därför är det lika förundrande varje gång när de får göra mål. Precis som vi sa med Kiese Thelin till exempel mot Hammarby. Det är en spelare där du ska hålla ordning på. Och de lämnar honom en, två meter. Det är ju liksom, man blir tokig som tränare när man släpper in sådana typer av mål. Liksom. Och det är en spelare. Snälla liksom, gör din uppgift. Och matchen mellan Häcken och Djurgården avgörs ju på fasta. Ja. Det är där som är den stora skillnaden. Så att om Häcken var bättre än Djurgården eller hit och dit. Men det är på de fasta situationerna där snöret går för Djurgården. Och det är ju alldeles för enkla mål egentligen. Så. Mm. Mm. Jag brukar hävda att, ja, men säg att en allsvensk säsong är 30 matcher. Nej, det behöver du inte hävda, det är den. Bra sagt. Men då kanske lag i snitt kanske har... Hör du garvet ute i kontrollrummet. Men säg att då ett lag kanske har, fan vad bra sagt, fem matcher. I alla fall majoritet av lagen har fem matcher där spelet är perfekt.
där du en match känner att det här var en riktigt bra match. Resten är det ju att handla om att ha en hög lägstanivå. Och det, om det är någonting jag tycker symboliserar det så är det just fast situationer. Mm. Till exempel Djurgårds match mot Häcken. Jag tycker inte att Djurgården är, visst, Häcken är bättre än andra halvlek. Mm. Men de släpper ju in två mål på fasta. Mot kanske seriens bästa lag. Det är klart, då är det ju tufft. Mm. Ja, så är det. Och jag tycker att, kan du se ett samband? Jag frågade Stare den frågan. Att om det går tungt för dina lag som du har tränat. Att man är lite mer gamnacke på fasta situationer. Att det är lite tråkigare att försvara. Alltså man springer inte ner till eget straffområde. Man står lite med, man är inte supertaggade på att få bort bollen. Det, är ju, det beror ju på, jag har ju varit, min mentor Benny Lennartsson har jobbat i Norge och liksom utomlands och har ju tjatat om fasta, så det är det enda jag kan, om du förstår vad jag menar. Så för mig har det aldrig varit så, utan tvärtom. Ju sämre vi är, desto mer vi tränar på fasta. Mm. Det är för att det är det som vi kan rädda oss på. Att spelet kommer kanske inte sitta där, men när vi får en hörna så ska man också känna. Alltså, du vet, det är som servaren som slår in bollen. Ja. Om mittbackarna, vi är liksom, vi ramlar dit 2 meter, små joggar ner mot liksom straffområdet och tänker, ah, fy fan, han kommer inte träffa nu heller. Då är det klart att vi inte gör mål. Men när man har en känsla att gör jag bara rätt löpning nu, då gör jag mål. Och då kommer det bli livsfarligt. Så det är så många saker som håller ihop vad man ska göra. Liksom. Men sen har du också de här avbytarna som kommer in och glömmer bort vad de ska göra. Bara på att de joggar in från halva plan och in. Och så, ja just det, jag skulle spärra där eller jag skulle göra så. Alltså, du måste jobba med spelarna hur viktigt det är med fasta. För det är det som liksom, det är grunden till allting. Men det är ju jättemånga som inte tycker det är kul, precis som du säger. Och jag vet inte om ni är lite för unga för det kanske, men Gävle gjorde ju en variant i 20 år, Pelle Olsson, när en sprang och mötte och så spelade man den på utsidan av honom så att det är skottläge utanför straffområdet. Och då sa jag så här, nu har du gjort det där i 10 år, ändå kommer det tas ut, ta med fan varenda match liksom. Och då sa han så här, jag brukar titta på vilka som står utanför straffområdet i det andra laget. Om jag ser att det är forwards eller yttrar som bara har offensivt tänk, då kan vi göra den här, för att de kommer inte fatta vad vi håller på med. Mm. Men så fort någon ställde typ, du vet, en halv som halv kille, då visste han, nu kan vi inte göra den. Liksom. Så de hade det som sitt tecken för, kommer det här gå eller inte? Och när jag hade pratat med honom där, då ställde jag 2 spelare utanför straffområdet av en annan kaliber, kan man säga, genom det resten. Och just för andra bollspelet är så jävla viktigt också. Så att vi ska kunna prata 2 timmar om fasta situationer, ja. För det är bara så viktigt det är. Liksom. Ja, vi hade gärna gjort det, men vi måste tyvärr gå vidare. Fabian. Jag tycker inte att det inte är viktigt. Jag tycker bara att så många tyckare och sätt för många att svära sig fria och peka på vem som var syndabocken. Ja. Som tränare också, då kan man peka på vems fel det var. Alltså, det känns väl lite som att det är tränarens fel. Ja. För det här, vi hade ju en uppställning på den här hörnan. Och släpper man in målet och säger, de gör inte sitt jobb. Mm. Det är så jag tycker mig se ibland i, om inte i studios i alla fall, när man pratar med fulla människor på barer. Typ. Att när folk har tankar om fotboll så är det så här, det är så lätt att säga att vi är dåliga på fasta, tycker jag. Vi får ta vidare den här diskussionen nästa gång Alec är med. Och jag tänker du kan väl ringa och nu prata med er. Det känns som att du kan kanske, det kan vara nyckel till nästa 3 poäng. Ja, men absolut. Att hitta bra variant, man måste ju börja någonstans. Ja, så är det. Men Alec, nu ska du få försöka lämna den där stan. Så hörs vi igen. Tåget rullar om en timme, så jag är hemma vid 2:30. Det är inte bara glamour, Fabbe. Tänk på det när du står där vid sidlinjen. Nej, det är klart. Det är nu man, ja, det här är bra. Det är bra. Jag kom i lördags och åker hem på måndag. Mm. Det hör. Nyttigt. Bra. Stort tack, Alec. Ja, ni är grymma boys. Kämpa samma. På. Samma. Ciao, ciao. Ja. Vi tar och jag tror att vi tar en kort paus och så är vi alldeles strax tillbaka. Välkomna till världens kortaste gameshow med fotbollsfrågor om Europas toppligor. Idag en känslig fråga. Italienska ligan går en tredjedel av alla skott på mål i mål. Men vad finns i lådan? Bredd en tredjedels meter. Thomas. Gräsplätt från Parma vid Corva Nord. Thomas Brolin, det är helt rätt. För den som vet mest vinner mest. Det känns som att det bubblar lite där. Mm. Det kan hända någonting. Med tanke på intervjun efter också när han säger att han inte får de passningar han vill ha. Och han riktar lite kritik mot sina medspelare. Det var väl typ en gång jag tycker han skulle få den. Det var tydligt, men det är ju så här. Ja. Han får ju bra läge att nicka, men nickar av på. Mm. Och det är ju alla en fall bra räddning ska sägas. Ja, det är positivt. Ja, alltså, ja. Inget fel så. Mm. Det är positivt att han kommer till lägen i alla fall och börjar det.
Men nej, han är väl inte i superform. Han har ju 0 mål på tävlingssäsongen. Så, då var ändå 3-4 matcher sen så var han ju, då hade han ju en jävla massa bra lägen och var ganska bra avslut några stycken också som, men den blev inte mål liksom. Nej, precis. Jag för då var han ju fortfarande när han är på kanten. Mm. Någon gång när man löper kan vi faktiskt bollen komma också så man kanske kan få göra någon mål snart så han lägger lite sig på målskydd upp. Alltså det är ändå en, ja, det är en, liten syrlig passning till som det var det, jag tänker mig att det var ganska mycket frustration efter den här förlusten bland spelarna och då jag lägger ingen jättevärdering i de här uttalarna. Alltså, han är anfallare och vill ha mål och vill ha bollen och löper ibland ganska bra. Sen skulle jag vilja att han löper kanske mer mot mål ibland, inte bara upp mot sidorna som han är väldigt bra på, men det leder ju inte till några frilägen eller så. Men nej, det är absolut inte bra just nu i Djurgården. Det är nej. Samla sporten i Telia Play. Alla matcher och ligor på ett ställe till ett bättre pris. Välkommen till Telia. Jajamensan, fotbollsmorgon. Måndag rullar vidare och Jesper Hoffman är inte här idag. Axel Inslander heter jag som sitter här. Och sen har vi Robin Berglund och Fabian Ahlstrand i studion. Mm. Och nu ska vi prata spel och det gör vi tillsammans med Oddset. Mm. Och Jespers trippel i helgen, det gick ju tyvärr inte som vi hade hoppats. Men då ska vi försöka studsa tillbaka med hjälp av den här dubben som jag ska bjuda på här. Och det är svensk fotboll. Och vi har då Öster som vi hoppas gör över 1,5 mål i mötet mellan Örgryte och Öster. Det är 2,12 gånger pengarna. Och sen så har vi Elfsborg gör 2,5 mål. Men den här kameran är i vägen, så kolla oddsen. Du ska gå hem. Jag tror också att det är bara så här bensträckare. ja, men Elfsborg över 2,5 mål mot Sirius 4,15. Och det här blev ju då totalt odds på 8,79. Och ja, jag tänker att Öster studsar tillbaka lite här mot Örgryte. Och sen så Elfsborg är ju riktigt, riktigt bra just nu. Ja. Sirius är, som sagt, de har ju svårt att vinna. Och jag tycker inte att de har varit tillräckligt bra för att störa Elfsborg i den form de är i just nu. Och då tänker jag att det är ganska tacksamt. Och det är på konstgräs, vilket jag alltid tänker passar Elfsborg. Mm. Ja, verkligen. Och bra odds. Ja. 4-15 för det där. Eller hur? Så, ja, det här är en kupong i min smak. Den här gillar du? Ja, den här gillar jag. Mm. Lite kupong. Varför en dubbel? Ja, faktiskt. Ja, fick feeling för en dubbel här. Ja, jag accepterar det. Jag har inget bättre att komma med än så. Men vad säger du, Fabbe, om Örgryte Öster? Nej, men Öster är ju, tycker jag, Superettans bästa lag. Tycker de har fått träff på mycket och är solida. Glömmer alltid bort tränarens namn. Men jag tycker att han bygger någonting i det här Öster som är imponerande. Att de håller en jämn nivå. Sen har de ju spetsspelare där framme som kan göra skillnad. Mm. Så jag tror absolut att det här är ett bra spel. Ja, visst. Skulle det kunna vara det? Jag tror inte att man ska ta med sig för mycket av den här matchen mot Östersund när de förlorade. Utan jag tänker som sagt att det här, de kommer fortsätta nu. Det var bara en liten plump. Ja, lite så. En hack i kurvan och sen så går vi vidare. Blanda alltihop börjat och Öster. Ja. Samma tröjfärg som där. Ja. Det är, ja. Bra att de möts då. Ja, det ska bli skönt. Skilja agnerna från agnerna. Ja, precis. Öster är från Växjö då? Mm, ja, men, du har koll på, geografin. Ja. Nej, det ska jag inte säga att jag generellt har. Men får jag tänka lite så vet jag att det är olika saker. Men bara första anblicken så tänker jag, ni är samma lag. Det här borde ni kunna göra upp om. Det kommer ta tid för att veta vilka som är vilka om du kollar på matchen. Jag tror det. Varför då? Nej, men med tröjfärger och sådär. Men de har väl inte samma tröjor? Nej, men ibland kan det ju... Ja, jag vet. Nej, men jag tror också det. Det här kommer bli lite av en hjärnjumpa för mig. Ja. Titta på den av den anledningen. Ja. Ja, men om ni tycker att den här dubben ser fin ut så kan man gå in på dob.1/oddset eller använda sig av QR-koden som ni ser i bild. Och då hittar man till den här dubben som sagt. Oddset är ju en produkt från Svenska Spel, Sport och Casino AB. Och det är åldersgräns 18 år. Har man problem med spel så finns stödlinjen.se.
Vi ska nu ringa upp alldeles strax Jon Nordström, vår Malmö-korre. Och jag ser att han är med oss. Och det är ju verkligen rimligt att ta med sig. För vi måste ju, man kan inte prata om Malmö mycket just nu. Med tanke på hur obehagligt bra de är. Och driver bland annat podden då Radio 1910. Och ja, god morgon Jon och grattis till SM-guldet. God morgon, tack. det blir väl det, eller det går inte, det kommer inte, kan inte se något annat. Alltså det är 23 gånger kvar, det kan hända väldigt mycket, men absolut, det ser jättebra ut, det gör det. Pappa brukar ju säga att allsvenskan är 30 omgångar, vad har du att säga om det? Ja, det bestämmer nog. Jag hävdar mig bestämd att den är det. Ponera att allsvenskan är 30 omgångar. Ja. Men du, matchen igår, ni låg under i sådär en minut eller något sånt. Vad kände du under den där minuten om vi börjar där? Jag hann faktiskt knappt känna efter. Jag förstår mest med i mina anteckningar att hur reagerar Malmö på detta. Däremot har jag frågat alla mina vänner som var med närvarande i efterhand. Och de var faktiskt inte nervösa. Och det är inte så här liksom någon supermalmitisk kaxighet, utan det är mer att vi är nog på en väldigt bra plats. Och så hade det inte sett ut förra året. Då hade alla varit helt trygga i att nu förlorar vi. Mm. Så att det är en 180-graders sväng för förra året som i vårt fall då åtminstone, det är väldigt angenäm. Mm. Jag minns att vi pratade där i Fotbollsmorgon lördag, då skulle ni möta Blåvitt på bortaplan och ni hade ju börjat med idel segrar, men att spelet kanske hackade lite. Nu känns det ju som att det är fortsatt segrar, men nu hackar inte spelet längre, nu flyter det på precis som ni kanske hoppas hade förväntat er nästan. Eller vad, känner du dig lite lugnare nu än vad du kanske gjorde då? Ja, mycket lugnare. Alltså det är, alltså undantaget BP som är match 2 så har vi ju konstant blivit lite bättre för varje match. Och de senaste 4 matcherna nu från Peking och framåt, så jag är inte säker på att jag har sett Malmö för spela bättre sen jag började gå 94 på varje match. Och det är, alltså vi har en effektivitet där vi för första gången som jag kan minnas slår XG. Vi spelar en väldigt liksom fin fotboll, en rörelse och liksom överbelastningar som är helt otroliga att se. Det är ingenting vi brukar vara särskilt bortskämda med här nere. Samtidigt som vi är väldigt strukturerade bakåt och vi behöver inte ens en defensiv mittfältare egentligen. Vi kväver motståndarna genom att ha så pass spelskickliga och rörliga inmittfältare. Och rörelser och kontrarörelser på djupet och så vidare. Så att, nej, det är en ren njutning nu. Jag tror att jag sammanfattar hela staden Malmös känsloläge just nu, om jag säger harmoni. Och då menar jag inifrån laget och ut. Det är så här bra. Det är otroligt starka papper just nu. Mm. Ja, precis. Man börjar ju fundera då liksom hur bra, när har man sett ett Malmö som har varit så här bra. För nu har ju vunnit så himla mycket SM-guld de senaste åren. Men när du pratar om var man sorterar in det då, så menar du att man ändå placerar in det eventuellt. Alltså bara spelmässigt, har det gått 7 omgångar. Vi får se om det blir SM-guld eller hur man tittar tillbaka på det här laget. Men just nu, att det kanske är högst upp. Ja, men det är det. Alltså för att 2010, då hade vi allt det jag precis sa förutom effektiviteten. Det var under Rickard Norlings MFF när det liksom flöt fram med Dum, alltså Gische och Hamad. 2014 när vi vinner guld och då var vi effektiva, spelade rakt, men det var liksom inte det här skönspelet. Och 19 under Uwe Rössler var det superdirekt, vilket jag gillar. Och det var effektivt, men det var inte så vackert kanske. Men nu är det alla tre benen. Och jag trodde inte ens att jag brydde mig om det som MFF-supporter, huruvida det är snyggt att se eller vackert att se på eller ej. Men jag måste säga att det tillför faktiskt någonting. Men det tycker jag verkligen är tydligt. För även när Malmö var bra tidigare så tycker jag ändå alltid att, eller när Malmö var bäst tidigare, så tycker jag alltid att det ändå funnits ytor på Malmö. De har haft spelare som kanske inte tycker det är jättekul att jobba hemma och så här, gör motståndare 2, men då gör Malmö 3, Kristiansen och distansskottmål. Att man är bra, man är tunga när man är bra, men det finns ändå svagheter. Här tycker jag man är så otroligt stabila bakåt. Man har fått in spelare på de positionerna som gör att man är otroligt ramstarka. Och den här finessen som Jon säger, att man är, ja, men dynamiken på mittfältet. Hur man överbelastar kanterna, individuella spetsen. Alltså man har allt. Också det här tunga Malmö som man har varit tidigare. Att man är oerhört starka. Man trycker ner motståndarna och får det här momentumet med publiken. Och så här. Men
att man adderat några saker där till som är otroligt imponerande. Jag kanske övervärderar det, men att Ponne finns i framtiden också, att det måste ju ge ett lugn att så här, vi har också framtiden för oss på något sätt. Nej, men absolut, det kan jag verkligen tänka mig, att veta att han snackar med Forsberg och Olsen och så vidare varje dag. Måste ge en jäkla trygghet, inte minst för föreningen som ju vet att Hugo Larsson kommer bli såld i sommaren, och nu skulle jag inte bli förvånad om liksom klubbarna börjar titta på Nanasi och Ali redan nu också. Även Busanello är ju typ bäst än så länge i MFF. Sen är vi ju den tacknämliga positionen, som en 90-åring hade sagt, att vi har ganska mycket pengar på banken, så vi behöver inte göra för många rokader om vi inte vill. Så det är ju väldigt tacksamt, men jag håller med dig där du pratade om att MFF har liksom en ny nivå. Det som jag har väntat lite på personligen sen 2014 och CL-pengarna, det är att vi ska nå någon form av Bayern München-position vad gäller att liksom köra över motstånd. Och då har vi har, alltså som Varberg 6-0, då har vi liksom aldrig riktigt gjort. Men nu går vi liksom bara städer av dem, gör tre mål på 7 minuter, sen är det över. Och det är ju 4 matcher rad där det är så, oavsett kvalitet på motstånd. Och ja, alltså ja, detta kanske är någon form av Malmö 2.0, så länge vi nu får behålla Rydström, för att det blir ju nästa stora puck. Ja, just det. Men av alla, det finns så många spelare i form just nu, så det är ju alla presterar ju på en väldigt hög nivå. Finns det någon spelare som har liksom fångat er supporters hjärtan lite extra under den här inledningen av Allsvenskan? Alltså Hugo är ju han är ju väldigt charmig och jordnära och lever sin dröm så tydligt. Det är väldigt lätt att ta till sig. Sen så tycker jag att Nanasi rent speltekniskt har gjort, är ju kanske matchens lirare de 2 senaste matcherna. Jag frågade Rydström igår på presskonferensen, jag frågade Cisse och jag frågade Nanasi huruvida det sammanföll med att just Cisse har tagit högkanten, så det att Tinnerholm skadar sig. Och det tog Rydström 2 minuter att säga ja, det är tack vare Cisse bland annat. Men det som händer är att Cisse äger ju högerkanten, varpå Nanasi kan spela till och spela inverterat och kan överbelasta centralt och till vänster, vilket ju innebär någonstans att nästa bra spelare, Vecchia och Busanello på vänsterkanten, alltså är vi högerback i Allsvenskan, då är det jävligt bull att möta Malmö, för då är det någonstans Nanasi, AC, Vecchia och Busanello, och det, vad gör man? Om jag får vara strösmolk, blåsa smolk i glädjebägen lite grann, finns det en möjlighet att ni är så bra och att allt går framåt, att man kan ducka en Peña-skandal därigenom? Hade ni gått sämre, hade ni fått mer skit för det från media och internt och sådär, tror du? Alltså... Jag tror det är tvärtom. Jag tror att i och med att det går så bra så är det tacksamt. Det är som Maxen igår i sändningen som säger att som fokuserar på att vi tog en frispark som ledde upp till 1-1-målet 10 meter från där det skulle slås. Jo visst, fast det är på egen plan halva. Det fokuseras liksom på ganska, alltså nu, det är en liten sak. Jag tycker att det, alltså, hade det varit upp till mig så hade jag stängt av Peña i åtminstone 3 matcher. Men nej, jag tror faktiskt att det är tvärtom. Jag tror att det är en grej som media väldigt fokuserar på. Kolla på fotbollskanalen idag, kolla på Aftonbladet. Det är ju inte en artikel om att Malmö vann. Det är bara Brännström säger att guldet är kört. För att det säljer liksom inte nu. Nu är det någonstans etablerat att ja, men det kanske är Malmö så. Det går för bra. Då är inte det så, det klickas liksom inte längre. Nej. Något som jag också tänkte på igår, alltså, som inte har något med Malmö att göra, men när Häcken förlorar, alltså att man vet att den här säsongen är död. Att man inte känner någon glädje. Alltså det att vi har chans att på i toppen. Utan det är, man är bara likgiltig med att Häcken förlorar. Ja. Toppliden är över efter 7 år. Ja, och det, men det är ju ovant också som AIK:s supportrar att känna att fan, det var ju synd. För Halmstad måste vi ju, det är inte bra om de tar poäng. Det är ju så. Ja, men såhär, aj då. Det var inte bra. Halmstad gick och vann. Det är ju snart man har ju vänt efter 7 omgångar. Ja. Det är ju så, apropå att Brännan säger att guldet är kört. Och sen var ju Peña upp och firade med supportrarna. Det var ju många som reagerade på det också. Vad är din inställning till det? Eller hur reagerade du på det, Jon? Alltså det känns ju väldigt mycket, det känns ju väldigt medvetet av supportrarna som skickar upp honom där, på gott och ont. Jag menar, nu sitter vi och pratar om det. Det var nog någonstans tanken, att liksom bara säga, fuck you liksom, typ. Men sen är det ju lite också, alltså, jag vet inte om det är liksom en särregen kulturell grej liksom här nere, men
vi känner ju oss inte, alltså det här med danskjävlar och så, vi känner ju oss inte 100% svenska heller. Så att det är ju lite liksom, ja men okej, media pratar om det, här, ta lite mer, här, ta lite liksom ved till brasan. Mm. Alltså, på gott och ont. Mm. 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 Hur skulle du annars ranka den här upplagan av Malmö? Alltså inte rent kvalitetsmässigt, men hur man tar till sig laget. För jag tycker nog man kan se någonting, alltså något som symboliserar er liksom framgång just nu är just den glädje mellan spelarna och supporterna, tycker jag. Man ser bilderna efter, alltså en symbios, det är det här kraftiga Malmö. Och det, som du nämnde tidigare, finns Hugo Larsson, Anas, det finns egna produkter. Hur rankar du den här upplagan? Nu är det väldigt kort in, men med Rydström och allting. Alltså den är ju, alltså för mig så är den väldigt älskvärd. Mm. Alltså, ja, undantaget såklart vissa parametrar, men jag gillar att Dahlin, Nilsson, Rex och Ase fortfarande spelar en stor liksom, roll i laget och truppen. Olsson likadant, ger bort en straff till Nanasi som får göra hattrick senast. Lyfte Bolin efter hans debut i omklädningsrummet, såg jag. Rydström pratade om det igår också, just vikten av de äldre spelarna. Och det är ju viktigt ett år nu, för att detta är en Malmö-upplaga som inte har vunnit någonting i regel. Så det är sjukt viktigt att de här äldre spelarna tog till sig Rydström och gör hans jobb mycket lättare. Sen är det ju, alltså, i Hugos fall får vi ju bara passa på att njuta, för han kommer gå till sommaren. Men det känns ju definitivt, alltså det jag har sagt i min podd nu senaste veckorna, det är passa på att njut. För detta är inget normalfall, så här kommer det inte alltid vara. Jag tror att det kommer bli liksom bland de bästa någonsin, samtidigt som vi spelar ju inte i Europa i år. Så att det är ju svårt att liksom värdera, men på ett personligt plan, och jag tror jag talar för hela Malmö här, så är det ett lag som alla liksom verkligen har tagit till sig. Mm. Ja, framåt då, ni möter Halmstad borta. Vet man, tuff match om man är ett storlag. Sen har vi Häcken. Ja, där är det noll poäng. Sen har vi Häcken och sen så är det Elfsborg på bortaplan. Så att det är ett småtufft schema i alla fall för Malmö, kan man säga. Även om det är Malmö FF vi pratar om. Försöka hitta någonting här. Ja. Tänk om de vinner varje match i år. Ja, det känns inte osannolikt. Vad tänker du, Jon? Nej, men det är alltså, Halmstad har väl vunnit mot Djurgården, AIK och Häcken nu. Så att det är en jäkla drakdräpare, absolut. Vi får se hur den går. Sen med det sagt, alltså, det känns väl som att de är hyfsat lika Varberg. Och jag tyckte att det stora testet den här veckan, och det menar jag inte med någon liksom, alltså, disrespect mot Stockholmslagen, det är Varberg. För det är den matchen inklämd mellan två stormöten som vi tenderar att torska. Mm. Och där så det testet passerade ju Rydström med flying colors någonstans. Så att, jag är faktiskt inte speciellt orolig för Halmstad. Jag inser att det kommer att bli en meme här om en vecka, om det inte går vägen. Men däremot, Häcken blir ju en, alltså, det är ju, ja, den är ju supersvår. De är ju sjukt bra. Och Elfsborg är ju också en jäkla fas nu med fem raka vinster, väl i princip i varje fall, mot lite sämre motstånd. Så där får väl de en liten värdemätare också, post Häcken i premiären. Mm. Ja, verkligen. Jag pratade ju om Häckens den perioden, men för Malmö är det ju också jätteavgörande matcher. Ja. Eller alltså, jätteavgörande. Jag menar bara, det är svårare schema nu, tänker jag. Ja, nej, precis. Vi får se vad som händer framöver. Men det, alltså, så, Malmö, så bra som Malmö är just nu, så oavsett schema så känns det inte så klurigt. Eller vad säger du? Nej. Nej. Nej, så är det. Men Jon, tack för att du var med oss. Stort tack. Kul att vara med. Ha det fint. Hörs igen. Ha det bra. Trevligt. Ja. Jag såg också att AIKs svit bröts igår. Den just här det. Extremt långa. Sen 2017. 97-sviten. 97, som dyker upp varenda sändning. Det vill säga, när AIK vann fotbollsmatchen. När AIK tar ledningen i en fotbollsmatch så har de inte på 97 gånger förlorat den matchen. Men det hände igår. Mm. Och, hur känner du kring det? Äckligt tråkigt, jag vet inte. Du pratar så mycket om det där sviten, så det känns som en sån styrka också. Och det är lite jobbigt sådär när man pratar om just den här upplagan av AIK kanske. Om man så att det är ett spretigt bygge och det kanske man har pratat så mycket om sakens ledare och sådär. Och att den sviten bryts just under det här, under det här laget också gör att man blir ännu mer lite orolig. Att trots hur roligt den har gått så har de alltid haft den typen av styrka. Mm. Sen är det ju borta mot Malmö FF, mot det här laget som vi precis har hyllat nu väldigt mycket. Så att det är ju inte konstigt att det där sker. Vilken svit i er fotbollsföljareliv har känts mest positivt eller negativt när den har brutits? Dyker upp någon?
Oj, bra fråga. Vad har vi för några? Det har jag en. Ja, jag berätta, berätta. Ja, men när damerna slog Tyskland. Det ja. Var ju sådana här som ja. Under hela ens liv. I EM. Det var jävligt skönt. Ja. Det var så fruktansvärt release-känsla. Ja. Jag kommer ihåg att jag ändå reagerade. Sverige hade väl en väldigt, väldigt bra slut mot England också för herrarnas del. Precis. Och sen så var det typ en träningsmatch eller någonting. EM 2012 var det, va? Tror jag. Ja, var det där till och med? Ja, okay. Precis. Ja, du kanske var där då. Cole är mål. Ashley Cole är mål från långt avstånd. Det är Carroll. Du tänker på VM 2006 och Joe Cole. Ja, Joe Cole gör ju tar på bröstet och precis. Skjuter en övrig. Den blir 2-2. Ja. Den blir 2-2. Just precis. Det. Så där är den ju intakt. Men de torskar 2012 mot England med 3-2. Jag blandade ihop de här två matcherna förut. Melby är två mål, va? Nej, Melby är två mål, ja. Mm. Precis. Nej, men det är... Ja, derbysviten mot AIK, såklart. Mm. Men då fick man inte vara på plats, så... Ja, jag förstår det. Ja, men vi har... Rolig lista. Den, ja, precis, mustiga sviter. Jag känner att jag måste tänka mer på den. Ja, jag förstår det. För det finns ju sviter där ute som man har upplevt under sitt fotbollsliv. Men... Det är ju kul om så här... För sig, nu, för Zlatan har ju inte gjort något VM-mål. Det kommer han ju inte göra då. Nej. Han har ju gjort EM-mål, så det kanske det var ingenting. Men han har ju inte gjort mål sedan 2016 i landslaget. Ah, det kan ju få snart, det vore ju skönt. Men ja, känns ändå som att... Tror du att det sker? Tror du att han gör landskamp till? Men jag vet inte, men han får gärna komma och göra mål. Jo, absolut. Vad tror du själv? Om han gör landskamp till? Ja, det tror jag. När? Jag menar så här. Ja, för han är ju... Det känns som att skadorna... Ja. Kommer han någonsin ens liga fotboll igen? Ja, bra fråga. Jaja, det är en diskussion vi kan ta en annan gång. Nu så ska vi hälsa Viaplays programledare Rickard Henriksson in till Fotbollsmorgon. God morgon och välkommen. God morgon, tack så mycket. Hej på er. Du ska få flytta in mick lite närmare där bara. De är ganska... Mikrofon. Exakt, man sitter väldigt nära. Talar i den. Men det är många som läser, till exempel Fabbe, fortfarande har svårt att hitta rätt där inne i... tekniken. Det har varit många nu under Mästarnas mästare som har tyckt att du har varit lik Johan Wissman. Oj, vilken kulturell okunskap jag visar upp när jag säger, är han med där? Ja, jag var också... Och därmed är svaret nej. Alla blonda snubbar. Ja, det kanske är så. Ja. Hela vägen från Kalles kaviartuben. Ja, den är för dålig tycker jag. Den, när folk är lik Kalles. Igenkännande skratt. Jo, men absolut. Wissman har jag aldrig fått kanske, men jag förstår ju vad du menar. Ja. Ta det som beröm, att man är lik Johan Wissman. Ja, det är två, ni är stiliga båda två. Ja, absolut. Ja. Men spoiler här då, för de som inte har, som vill se finalen, det var alltså igår. Mm. Och Nils van der Poel vann, har jag förstått det. Och vad gjorde, slog någon form av rekord i att han hade vunnit flest tävlingar och sånt där. Ja. Varnade för spoiler, säger en halv sekund efter. Och det varnade ju, ja. Och sen så spoilade det. Ska han ha en paus? Tyst med dig. Ja. Då får han vita upp sina fingrar och sina öron. Det kan inte vara tillräckligt lång. För att man, det var lite kort paus. Okay. Det var lite kort paus där. Borde hållit lite fjärrkontrollen här, om man kollar på tv. Jag har inte spoilat så mycket saker, tror jag. Så det kanske är ovan, där... jag är ovan vid att göra det. Lära sig exakt rätt tid. Jag är på godkänd, tycker jag. Ja. Inga problem. Ja, tack. Men, roligt att ha det här, Rickard. Jättekul att vara här. Vi ska ju primärt prata, jag tycker att det är intressant att prata om ditt jobb och ditt yrke, men vi ska mest prata om fotbollen som du täcker. Men bara till att börja med, nu har du ändå varit programledare ett tag där. Vad tycker du om första tiden? Oj, det är ju väldigt mycket. Otroligt kul. Det är ju, alltså Premier League som jag jobbar med är ju, det vet ju ni här. Det är ingen spoiler. Det är ju nu väldigt händelserik liga. Yeah. Både på och utanför planen. Alltså det finns ju alltid någonting att prata om. Man behöver verkligen inte verka fram diskussionsgrejer. Förutom då det är uppenbart att man kan imponeras av, förbluffas av till och med hur bra själva fotbollen är på planen. Och ja, vad gäller då min egen arbetsinsats så... Har ju varit väldigt kul, väldigt lärorikt. Det är ju väldigt entusiasmerande att få... Det blir så lätt att man gör de här tråkiga fotbollskopplingarna. Men det är ju väldigt kul att komma till ett välfungerande lag. Mm. Och liksom bli en pusselbit där och försöka att vara lika bra som dem. Och därmed leverera bra till tittarna. Och få bra stöd i det.
Så det har känts bra och varit väldigt kul. Ja. Var jobbet som du förväntade dig? Eller har det överraskat dig? Jag hade väl ganska bra koll på egentligen så vad själva jobbet gick ut på. Det ska jag väl säga. Men jag tänker bara så här, du har en bild av det utifrån, men sen om väl sitter där och ska göra det kanske det var, absolut. Kändes på ett annat så här, sätt. Så. Jag är ju så pass gammal så för ganska många år sedan så har jag varit en del av en fotbollsstudio, det som var Kanal Plus. Då var jag inte programledare. Så det var inte så att jag liksom inte visste vad en bildproducent gjorde eller liksom hade sett hela maskineriet på det viset. Absolut inte. Men så att det är mer kanske så här, saker som man inte kan ha koll på utan utifrån som var väldigt fascinerande. Alltså, så här, det är ju såklart att göra Premier League-studion är... Det är en storskalig produktion. Det är väldigt många som är inblandade. Det hade jag väl koll på, eller det hade jag ju koll på. Ja. Det som har varit mest så här ögonbrynshöjande på ett väldigt positivt sätt, det är hur alla, på min arbetsplats i alla fall, hur mycket folk brinner för det. Det är verkligen inte bara en programledare eller producenten eller någon till, som, utan de många experterna som jag har kommer in och är liksom 100% taggade på att göra sitt jobb. Mm. Superbra för att det ska bli bra. Och detsamma gäller grafiken eller de som sätter, jag vet inte, vi sitter och pratar om vad vi gör, men det tyckte jag även innan jag började jobba där, alltså vi gör ju väldigt snygga, alltså våra inslag är väldigt snygga, de här liksom mixarna som går inför matchen, det ska vara taggat liksom, det är ju inte någon som har suttit och gjort med vänsterhanden så där fredag eftermiddag, utan det läggs ner mycket tankearbete och yrkesskicklighet i det. Det är, alltså apropå det vi var inne på, det är väldigt roligt att vara en kugge i det hjulet, och det är ett stort ansvar att vara programledare, men man är faktiskt fortfarande bara också en viktig kugge. Och så då, ja, men var det väldigt duktiga experter att verkligen jobba med dem, lära känna dem för att försöka liksom göra dem ännu bättre, höja dem, få ut maximalt av dem och så. Så att, nej, det är superkul, väldigt mångfacetterat. Ja, hur mycket har du brunnit för Premier League innan du började där? För det känns som att du har täckt all möjlig fotboll och själv spelat i Allsvenskan och sådär, men just Premier League. Ja, alltså igen. Hur gammal är man? Hur gammal är Johan Wissman igen? Jag tror ni är en gamla. Jag är ju generationen där det var liksom tips extra. Det fanns ju Serie A som på tv. Det, men liksom det har alltid funnits där. Så engelska ligan har liksom alltid varit den som har varit närmast. Ja. Och som sagt, jag jobbade ju med bland annat Premier League då, där jag var på Kanal Plus och så. Så att den har ju alltid varit där. Men det är klart att det är någonting annat att som nu då liksom varje vecka ha koll på allting och vara helt inne i det. Men det är också en väldigt tacksam liga att göra det med, eftersom man har lätt, liksom, det är tillgängligt med språket och allt sånt. Så nej, men den har alltid funnits nära, men inte som det senaste året såklart. Nej. Men jag gissar ändå, även om du som du säger, du var i studion på Kanal Plus och sånt, att du blev ju ändå ett ansikte i folks medvetande och blev en profil som folk har tankar om med sociala medier och sånt. Var det knepigt? Även om jag... Alltså, folk hade ju såklart tankar om det ni gjorde på radion också. Men här blir man ju ändå ett ansikte. Ja absolut. Frågan var att det var en tanke innan. Ja, men hur var den omställningen kanske då? Ja, men verkligen bara på ett positivt sätt. Jag hade inte haft några problem att säga här om så här. Ja, folk hör av sig och tycker att man är usel eller dum i huvudet. Eller borde göra så här eller stör sig på. Det gör ju folk garanterat. Men det är faktiskt ingen som hör av sig med det. Utan det är väldigt mycket positivt. Inte så mycket, det kommer ju en del, ja, men, så här, på ett härligt sätt, tummen upp. Liksom. Mm. Men det som har fascinerat mig mest, det är liksom det engagemanget som finns kring Premier League. Där man vill diskutera saker. Ni tog upp det här, jag tycker att det vore intressant också med, eller kul att höra er prata om det där. Och då, det är klart att engagemanget är enormt på Manchester United och Liverpool, Arsenal, alltså de största lagen. Men det finns där vad gäller Fulham och Brentford också. Och det är kanske det som har kanske överraskat mig mest. Men jag tycker också att det är en härlig grej att man... Det är ingen kul när folk har av sig till programledare och säger att du suger, försvinn, liksom, vad ful du är. Men det är ju väldigt kul när folk faktiskt känner att ja, men där, jag hör av mig till programledaren och bara, kul snack ni hade om Liverpools trupp. Ja. Jag tycker att man skulle kunna tänka så här. Och ja, men det engagemanget verkar verkligen finnas där ute. Och det visste inte jag. Det är klart att jag vet att folk, Dobb och svenska fans inte minst. Det är klart att jag vet att det finns många supportrar och liksom, att det är många som brinner för sina lag på det sättet. Men att folk har känt uppenbarligen att kanalen är öppen liksom, in till programledaren för Premier League-studion. Superkul. Alltså det har verkligen varit jätteroligt. Ja.
Jag gjorde en snabb googling här också. Var tvungen att... Vad gissa? Ja. 82. På Wissmann. Ja. Det är korrekt. Och Rickard född. Ja, rimligen 82. Ja. Och jag ser här att du är född 5 oktober inne på din Wikipedia-sida. Och Johan Wissmann född 2 november 82. Oj, inte så långt ifrån varandra. Separerade vid födseln. Mm. Nästan. Ja. Utdragen förlossning. Ja, han tar en annan väg på den månaden. Ja, men det är kul när vi som också sitter och gafflar om fotboll dag in och dag ut här på Dobb. Så när jag sitter och kollar på via Playstudion så sitter jag ofta och tänker också liksom på hur ni och du jobbar i din roll. Och när du var med i Fotbollsmorgon lördagen en annan gång så pratade vi lite om det här språket och hur viktigt du tycker att det är, upplevde jag det som. Och är det någonting som du fortsätter liksom jobba med nu i den här rollen också? Att inte bara ja, men Erik, vilket lag har taktpinnen, utan kanske försöka skapa ett bredare samtal på något sätt. Ja, jag tycker språket är jätteviktigt och jag tycker att det är svårt. Alltså svårt för att man vill lägga ribban. Och då, jag minns när vi hade diskussionen i fotbollslördag tidigare. Jag tycker inte att språket handlar om att det ska, att man 2 dagar innan ska sitta och slå upp ett svårt ord och så ska man slänga ut det, för då alienerar du istället många tittare. Det handlar inte om det. Nej. Men jag tycker själv om när det är ett varierat språk. Ja. Du var säkert medveten, som du sa, vilka har tagit taktpinnen. Ja. Det blir lätt att man använder samma klyschor hela tiden. Alltså de här, ja, de vände på steken i den andra halvleken och sen tog de tag i taktpinnen. Mm. Eller för den delen att man upprepar ett ord väldigt, väldigt ofta. Mm. Sen ska det ju fortfarande vara, alltså samtalet ska ju vara organiskt, det ska vara äkta, och det finns ju ingen mening med att skriva det här perfekt och sen så låter det bara konstlat. Och igen, absolut inget snobberi att dra till med saker. Nej. Men jag tycker att det är, jag kan själv njuta av att lyssna på någon som har saker att säga men som också har en utförsgåva som ger någonting ytterligare. Och det kan vara bara i det korta, tycker jag, en snygg formulering. Ja. Eller att man har plockat upp ett nytt ord eller en fras, alltså sätter den i en annan kontext så att det blir väldigt snyggt. Men just det här med upprepningen försöker jag jobba jättemycket med själv. Och det är ju klart, det är inte det lättaste när man ska gå till 6 stycken reklamavbrott varje sändning, lördag, söndag, så. Och det är klart att jag också upprepar mig, så blir det. Men jag tycker, jag tycker om att tänka på det och framförallt utvärdera det aktivt. Jag liksom, av många skäl, tittar ju på varje sändning efteråt och tänker bland annat då på de sakerna. Ja, man kan ju bli lite trött på liksom sätt man själv. Man vill ju bredda sitt ordförråd så att man också kan låta på lite annat sätt, så att man inte bara blir upprepande. Det är självmedveten och navelskådande om man börjar tänka på vad man säger, tänker jag. Den balansen tycker jag är supersvår. Att, så här, om någon säger att man säger samma sak hela tiden, då blir det som ett Super Mario-spel där man ska försöka leta, hoppa vid det ordet och sånt där. Det tycker jag också är svårt. Ja, för det kan man ju, det är ju faran med om man hamnar i ett läge att man istället söker någonting annat. Och så blir det bara fel. Och herregud, den fällan har jag såklart också gått i. Ja. Just att det blir fel för att man övergör det. Ja. Att göra alldeles för mycket av det. Och det är ju superlätt att påverkas. Du lyssnar på, du tar in saker. Och så vare sig du vill eller inte så börjar du med det själv. Ja. Just att när, och jag är liksom inte snobb så, men jag liksom har svårt för när saker som inte är korrekta sätter sig. Alltså när folk börjar prata om att de har spenderat tid och inte tillbringat. Mm. Och folk gör det hela tiden. Ja. Och det är ingen stor sak, men om man försöker hålla från sig själv så är det så lätt att du tar in det istället. Men jag vill verkligen liksom bara understryka det. Det är, liksom, det är inget snobberi. Och jag jobbar med folk nu som också säger det väldigt bra. Att så här, men finns det ett lätt sätt att säga det så säg det. Ja. Och det är verkligen grundregeln. Ja. För att det är bättre att säga att man har spenderat tid. Mm. Eller att man ska steppa upp. Än att det blir superkonstlat. Ja, just det. Folk, det blir så tydligt. Att man, Vad är för fel på att steppa upp? Det har jag inte hört. Fel och fel. Ja. Men det kan man inte. Vi kan ju ha en diskussion här. Steppa upp tycker jag låter ganska, ja men, fikonspråk. Ja, okej, det är det, men jag menar, jag förstår. Men spendera tid är ju fel i sak, men så var det inte med steppa upp. Fel och fel, alltså Fredrik Lindström, doktrinen är ju att säger folk så är det inte fel, och det gör man det. Men ja. Ja. Sorry. Ja.
Nej, som du säger, man kan ju spela säkert och bara använda sig av de meningar som man är trygg med. Men det kan ju också bli lite tråkigt i längden att inte försöka. Ja, och fotbollsklyschorna. Där tycker jag, alltså många i vårt skrå ändå... Många gör det lätt för sig. Ja. Det går faktiskt att alternera. Och det är inte för ens egen höga nöjes skull, utan för tittare, lyssnare. Jobba aktivt med det. Mm. Vilken klyscha brukar du använda? Jag vet inte, många tror jag. Framförallt så är det ju massa övergångar som är svårt, upplever jag. Där spelar jag ofta ganska säkert. Om man bara säger, nu ska vi prata med den här personen och nu ska vi göra det här. Att bara gå vidare helt enkelt. Istället för att plocka med sig någonting om tidigare diskussion in till nästa. För att brygga över på något snyggt sätt. Det tycker jag det är svårt. Alla har ju manér också. Hur man pratar och sitt språk. Det är därför det är så bra. Det är ju lätt för mig att säga som en hel redaktion i ryggen. Men... Jag brukar ofta, folk som hör av sig frågar, vad kan man tänka på? Eller, ja, men jag försöker bli bättre eller någonting. Så, eller så här, pluggar, har något tips? Jag tycker att titta på sig själv, det har ju verkligen jag blivit varsen nu apropå att lära sig en massa saker under en säsong. Men också lyssna på sig själv. Vad säger jag ofta? Vad upprepar jag? Ja, just det. Det är, även för mig, det tar inte många lyssningar och tittningar innan man snabbt hittar, oj, vad jag säger det här ofta, eller gör på det här viset, eller om man ska gå ner i detalj, liksom betonar hela tiden när vi har kommit in från en, nu pratar vi egen erfarenhet här, när vi kommer in, när matchen är slut, varför tar jag emot på exakt samma sätt och så bara liksom så, det gör ju inte bort mig, det blir inte fel, men jag alternerar inte, och det är när du, jag tror att du måste titta på dig själv eller lyssna på dig själv. Och nu är vi inne på små detaljer. Nu låter det som att det är de här små detaljerna som jag har jobbat med. Jag har många stora saker att utveckla som programledare. Men ja, eftersom du tog upp det så är jag ändå som en... Eller jag lägger mycket. Ja, min mor hörde av sig en gång till mig. Och sa, så, du är så duktig när du sitter där och gör dina fotbollsgrejer. Men du måste... Jag ser, ibland har du ansiktet eller händerna i ansiktet. Varför har du det? De måste du ta ner. Det måste du sluta med. Då kunde jag sitta typ så här kanske då, och lyssna eller någonting. Ja. Så just nu har jag alltid liksom vågat inte ha mina händer uppe längre. För då blir mamma arg. Hon stickar en tvångströja. Ja, verkligen. Ja, det är så oproffsigt ut. Jag kan förstå det. Men nu ska vi i alla fall prata fotboll apropå den övergången då. Nu ska vi prata fotboll. Mamma kollar i alla fall på dig. Tänk så. Ja, det är väl bra. Det är bra. Men första matchen jag tycker att vi kan börja med, det är den på St. James Park, Newcastle Arsenal. Det var jäkla fight. Tyvärr såg jag den inte, jag satt själv på väg hem från min resa i helgen. Men jag har kollat igenom höjdpunkterna i efterhand och jäklar vad det hände grejer. Hur summerar man den här matchen mellan Newcastle och Arsenal, Rickard? Ja, händelserikt är väl rubriken man sätter på det. Det var ju verkligen intensivt. Väldigt mycket spel och brott. Alltså, smällar, frisparkar, händer saker. Jag tycker att det var intressant också ur perspektivet att det var starkt av Arsenal att åka dit och vinna. Det kändes också som att Arsenal, för de som minns när lagen möttes på Emirates, det var väl kring jul där någonstans, då åkte ju Newcastle till London med en taktik som gick ut på att då var ju Arsenal verkligen toppformat liksom. Sabotera en hel del, vara jävliga, låta saker och ting ta tid. Och det kändes som att detta shithousery var Arsenal förberedda på och hade en plan på att vi ska inte vika ner oss kring det. Och det gjorde ju att det här blev en, förutom att det var väldigt bra match, det var ett bra spel. Men också att det fanns en laddning där hela tiden som kändes värdig en match mellan tvåan och trean i tabellen. Ja. Men kul, det plockar ju kommentatorerna upp också, med att det här shithouseryt, det pågick ju även när Arsenal ledde, att Pope maskade i underläge och sånt där. Det är så otroligt djupt rotat för oss. Ja, men nästan lite överraskande seger för Arsenal, eller? Trots att de ligger tvåa, för Newcastle har ju varit så bra. Ja, absolut. Det är ju inte avgjort än. Nej. Men det finns ju en risk att det såklart hamnar då i skymundan av Manchester City. Vi kanske kommer lite sen då. Det är ju överjordiskt bra nu. Men Arsenals säsong är ju otrolig. Ja. Och jag måste säga att resa sig efter den smällen som var utskåpningen. Där jag tycker absolut att det var City som var bra. Alltså när de slog Arsenal. Det var ju City som var otroligt bra. Inte Arsenal som dukade under på så sätt. Nej. Att få den smällen... Och visst, de lever i sin bubbla och de är där av en anledning. Det är klart att det kommer till en att nu är det kört. Nu har ni tappat ligatiteln. Många lag hade gått ner i prestation, säkert tappat poäng
i matcher efter, inte minst när man ska åka och möta ja. Newcastle som också är bra. Det är oerhört starkt av Arsenal. Och vi, ja. Alltså ligan är ju verkligen inte körd tack vare det heller då. Nej. Men det tycker jag är ruskigt imponerande. Mm. Ja. Det var synd att inte Leeds kunde göra det till där. Vi kan återkomma till Citys match. Men ja, Alexander Isak fick väl starta ute till vänster. Och Callum Wilson centralt, som man pratat så mycket om. Kan de inte spela tillsammans? Nu fick de göra det. Hur upplevde du att Isak hittade in i matchen från vänsterkanten? Ja, alltså i en match, de möter ju Arsenal, så den är ju jämn. Det är ju inte så att man förväntar sig att Alexander Isak på så sätt ska dominera som han gjort i vissa fighter var överallt. Han hade ju nicken i stolpen, han kom ju till avslutslägen. Och ja. tittar man då på, även när han har spelat centralt, Alexander Isak, hans allra flesta avslut har ju faktiskt kommit när han har varit ute på vänsterkanten. Alla minns ju framspelningen som inte var en assist, det kom också från kanten. Men faktiskt även avsluten hans har kommit från i alla fall en vänster innerposition, oftast då med högerfoten. Så på så vis känns det inte fel att han har det. Nej. Som ett utgångsläge. Och jag fattar ju verkligen att man... Men nu har han ju gått runt på ett bra sätt alltså med Wilson och Isak från start. Ja. Jag förstår ju att man tänker, jag vill ha båda de två samtidigt. Ja. Let's work båda it out. Båda i jätteform. Båda ja. Sen är det ju, kan jag tycka att Eddie Howe känner de här spelarna bättre än jag och taktik. Man kanske skulle kunna alternera, alltså att ha en plan för att spela Isak centralt, byta in, sätta ut honom på vänsterkanten. Nu spelar man honom från start istället. De har ju testat det i vissa matcher och framförallt Callum Wilson har ju intervjuer så här, lite en passant ibland flikat in att det är kul att spela och Isak skulle kunna spela ute till vänster, han har liksom slängt in det liksom så här offentligt utan att på något sätt kritisera tränaren, så därför blev man ju inte jätteöverraskad när det sen kom då på den här starten. Men hur högt håller du Isak då i Premier League? För varje gång, jag har inte sett alla Newcastle-matcher, men varje gång jag ser honom så tycker jag att han sticker ut verkligen. Alltså han är en toppspelare i Premier League om man får hålla sig skadefri. Sen kanske han inte kommer göra 25 mål just för att han är lite droppande och sådär. Men jag tycker han dominerar på matcher på ett sätt som få andra gör i ligan. Det är intressant att du säger det här. Ja. Därför att, jag vet inte om ni håller med. Kanske inte personligen, men att det finns ett sånt tänk nästan. Att om det har gått liksom 360 grader att... Det finns ju en tradition i vårt lilla land såklart av att svenskar som kommer utomlands, svenskar som kommer till Premier League, vi vill gärna att det ska vara så himla bra traditionellt. Att man höjer dem extra över att de var inblandade i förspelet till ett mål. Ja. Och så har det då gått, när det har gått 180 grader, då blir det som ett så här, vi ska nog inte håsa dem för mycket. De intellektuella av oss tänker att okej, bara för att den här personen är svensk så ska vi inte tro att hela Premier League stannar av för att den gör några mål eller vad det nu kan vara. Men som sagt, 360 grader är ju nästan nu att, vad gäller Alexander Isak då, tycker jag att jag kan själv känna att jag nästan har det bakut att så här, vi får liksom inte lägga oss för platt och tycka att det här är en supersuccé. Vi är nog för blåhjula då. Ja. Det var intressant, apropå du var inne på. Det var i en studio jag satt i här för någon vecka sedan med där min kollega då Fredrik Ljungberg var med, som ju bor i England. Han åker över hit till Sverige när han är med från studio. Och han tog verkligen upp spontant att det pratas mycket mer om Alexander Isak hemma hos mig, alltså hemma i England. Han upplevde det också, att här i Sverige så är vi nästan lite reserverade och så här, ja, vi ska nog liksom inte hänge oss för mycket. Han menade på att hypen och håsen är större där över vad han har presterat den här säsongen. Ja, och det tycker jag var väldigt intressant att höra att okej, då är det inte... Ja, jag är den första. Vi kanske inte ska lägga så mycket band på oss. Jag vet att det finns säkert jättemånga som lyssnar och kollar på det här som all out Alexander Isak. Som inte, men det ser ut på ansiktsuttryck som ni kan förstå vad jag menar. Absolut. Vore kul att också fråga honom som parallell så här, för vi är ju också en del av det, att man hånar Robin Olsen eller man hånar Kraft och kanske inte lyfter upp Ponne på samma sätt heller, att de andra svenskarna, för i den mån som det har gått 360 grader, så tycker jag att han är undantaget som bekräftar regeln. De andra svenskarna, visst Kulusevski har, men han spelar i ett dysfunktionellt lag på så många sätt också. Att det känns som att det snarare är tvärtom. Ja. Att man är snabb att håna svenskarna för att det är lättare på något sätt. Mm. Man inte vill vara att vi hyllar för mycket. Nej. Mm. Ja. Nej.
Det känns verkligen som att man har nästan tagit ner det lite med Alexander Isak just på det sättet. Men när man läser i sociala medier så är det ju verkligen så att många bara, vad är det här? För fan, det är ju lite ny för dem om de inte har följt det på det sättet. Och våren är ju exceptionell. Alltså han kom in på hösten, debuten mot Liverpool var otroligt på så sätt. Men våren är ju exceptionell just att han över tid och i så många matcher har varit bra, producerat framförallt mål då, på det viset. Men jag tycker han är lite antik. Alltså han är väldigt så här nia, men ändå en spel som dominerar matcher. De spelarna är inte, nu idag är nian liksom den som ska peta in bollarna. Han spelar på ett annat sätt. Alltså lite så här Ronaldo när han var som bäst, alltså gamla Ronaldo, att där droppa ur och dominera en match. Det är inte så många anfallare som gör det längre på det sättet som han gör, tycker jag. En annan härlig grej med Alexander Isak tycker jag. Jag skulle vilja utse honom till bästa svensk någonsin på en inte oviktig detalj när vi tar in fotboll. Och det är att fira mål. Han är så sjukt bra på att fira mål. Ja. Han har ingen liksom mejslad målgest där som ju lätt kan bli. Ja, just det, ja. Visst, den finns där och den går att härma, men det blir lätt lite tråkigt. Mm. Han liksom, tycker jag, han har den perfekta mixen av. Han blir jätteglad. Ja. För det kan jag också tycka är lite tråkigt med de här som gör snygga mål. Och tar man ner det liksom så. Han blir jätteglad. Ja. Han blir nästan lite så aggressivt glad. Mm. Men inte för mycket på det heller. Och han vet att liksom fira ut mot supportrarna. Med dem. Han kan hinna med liksom en high five eller ställa sig framför. Han lyckas på något sätt nästan alltid också vända sig om, eller på något sätt, om det har varit någon annan inblandad i målet, att få med den i firandet och på något sätt. Jag har börjat tänka på det, och sen efter det, han gör ju väldigt många mål, så att det blir liksom, det addas ju på hela tiden. Och varenda gång, han firar liksom på olika riktigt snygga sätt. Ja. Varenda gång. Och det känns, underbart. Och det känns som att de kommer lite impulsivt. Alltså målgesterna. Mm. Det är ju inte så att han allting är impulsivt. Och det ska ju guden veta, att gör man det impulsivt, du kan ju lätt bli kanske pajigt eller någonting. Supersnyggt. Ja. Supersnyggt. Och apropå det här med detaljerna i en tv-studio. Det är ju inte heller att man ogillar det när man gärna vill ha någon snygg reprisbild eller någonting som ska gå upp. Antingen då när matchen går eller när man ska in i en studio någonting, så är det verkligen så här. Ja, det var ju, när han gjorde sitt mål, var det andra målet mot Tottenham där, när han gjorde lite så här, vad är det? Så här, jag vet inte vad som just händer. Ja. Då gjorde han den här. Han kan liksom ta det utifrån och förstå att det här är mitt märke. Minvänligt. Allt. Han har lite skärmsläckarvänligt. Det var gammal referens. Nej, jag älskar hans målgester. Ja. Fantastiskt. Ja, för ni som har spelat fotboll överhuvudtaget, jag har knappt spelat 11 man i mitt liv. Så här, men att flyttas från nia ut till vänsterkanten måste ändå komma till något. Det måste ju kosta någonting. Någonting går väl... Alltså, annars hade han väl varit vänsterytter. Mm. Vad tror ni han förlorar på att om han nu skulle bli utflyttad dit typ resten av säsongen? Ja, jag vet inte. Vad säger du, Mikael? Ja, alltså han har ju ändå attributen för... De spelar ju 4-3-3. Det är inte så att han ska särskilt långt ner. Inte om man tittar på igår. För något försvarsspel och så. Han vill ju gärna, han är ju stark i djupled. Det blir ju mindre av. Mm. Lite beroende på hur motståndarna spelar. Men han är ju också väldigt bra ju på att alltså, ta emot bollen, vända, komma rättvänd. Det har han ju gjort väldigt mycket som nia. Herregud. De har ju varit bra på att också fylla på med de andra. Mm. Så på så sätt så, det skulle väl möjligtvis vara, jag vet inte vad du tänker kring det. Det skulle väl möjligtvis vara om man inte hittar samarbetet med den som spelar centralt. Att man på så sätt kommer i samma yta, kanske framförallt när man möter. Mm. Ja, verkligen. Verkligen. Alltså, det blir ju lite så att när du har honom som ytter, att du inte vill att han blir för mycket av en försvarsspelare. Att han inte hamnar i en femma på mittfältet, utan att han får vara där uppe och inte jobba sig till ett försvarsspel. Men nu såg jag inte den här matchen och se hur det funkade där. Men att hitta det där samarbetet med Wilson. Mm. Ja. Precis. Men ja, jag tänkte att vi skulle nämna Manchester City också, som ju slog Leeds till slut. Och det som jag fastnade för där var Haalands straffskänkning primärt. För att det ändå kommer i ett läge där han visserligen har slagit igår, men han vill väl alltid göra sina mål. Förstår att Gündogan kan göra hattrick givetvis. Men apropå det här om hur det går runt med Haaland, att nu börjar vi hitta in i att han kanske är den här bad boy-auran eller imagen som han hade tidigare. Det känns ju som att den börjar försvinna. Eller vad säger ni? Ja, den bevisföring man har ju är att man försöker så här läsa in interaktionen på planen och runt om. Han verkar ju oerhört populär i Manchester City. Inte bara för att han gör mål då, utan även som person. Mm.
Jag jobbade i lördags när den här matchen spelades. Mm. Och när vi sitter och tittar på matcherna så har vi ju, framförallt experten då, har ju en kamera som är över hela planen. Mm. För att kunna liksom se taktiska dispositioner och andra detaljer. Och här, apropå den här straffen om Gunnar, så var det ju väldigt tydligt att det var ju, det såg man ju inte på samma sätt liksom i själva sändningen, var ju att det var ju verkligen Håland som gick och tog bollen, ropade till sig Gundogan. Det var inte så att Ilkay Gundogan var lite fram och frågade så, utan han hämtade honom. Det var helt och hållet hans initiativ på det här. Och vi pratade om det sen efter matchen också ju, att just det att då Martin Åström som formulerade det bra, att han gör honom väldigt ytterligare populär på så sätt hos lagkamraterna. Men jag kan förstå att det finns en irritation hos Guardiola, en perfektionist. Och det kan, jag kan känna igen mig själv. Alltså, hade jag spelat en så viktig match, 2-0, ni såg ju, det blev ett mål till. Mm. Och så blir det lite spännande. Mm. Ja. Ja, framförallt när han missar, och skriver ju det historien så himla mycket också. Han satt det, hade man ju inte pratat om det här, hade det ju bara varit en... Ja, absolut. Men man sätter ju en plan för matchen. Och alltså, straffskytt är ju viktigt. Mm. Vem som ska ta den, det är ingenting man bara gör så. Och Guardiola var ju inne på det själv så här, i intervjun. Var går gränsen för när vi gör av kall från det? Ja. Och det är träningsmatch. Ge någon annan. Mm. Med 5-0 kanske då. Mm. Men 2-0, nej. Nej. Jag ska, förlåt, slå på egen drumma. Men på min gravsten ska jag fan stå. Jag tror jag var först med att förkunna att Håland är snäll. Ja, du känner ju honom bra också från Dortmund. Goda väl? Ja, jag tänker det. Ja. Men det är baserat på bara på uppsyn. Ja. Alltså, det var väl några intervjuer där. Men, alltså, han kom upp så tidigt och var ung och var inte storögd. Nej. Det är det enda. Han var aldrig otrevlig mot en journalist. Och han svarade inte jättemålande på frågor. Han hade en målgest mot PSG när han imiterade den här Buddha-grejen. Som folk tyckte var lite dryg. Så här. Men det finns för lite att basera på att han ska ha så dåligt rykte fram till nu, tycker jag. Ja. Nej, uppenbarligen. Men just nu så är ju känslan att han är... Du blir sugen på att vända igen. Det är trevligt. Ja. Tiden går fort, men West Ham slog Manchester United också. Det är ju tajt om de där Champions League-platserna. Rickard, Liverpool börjar ju närma sig. Brighton har många matcher kvar att spela, även om de får se vad de... Med den haltande tabellen. Ja, det är så. Man måste verkligen kolla. Jag är trött på att säga i en haltande tabell. Så får inte några andra synonym för halt. Strakbent tabell har dragit till med någon gång, men apropå att inte använda vissa ord mycket. Jag tyckte det också inte några synonymer till haltande. Men vilka tror du knäpper den där platsen då? Eller vilka snarare kanske? Jag tror nog ändå att United ordnar det. Mm. Man gillar ju att det är spänning på så sätt. Var det väl lite kul då att de förlorade, för att de är fortfarande före Liverpool och de har en match mer. Osäkert om Brighton klarar av, orkar liksom vinna alla sina matcher. Jag tror att United grejer det, trots allt. Mm. Men jag tycker att det är kul att det finns spänning kring det i alla fall. Mm. Sjukt att de förlorade igår, alltså. De hade ju 14 chanser innan det där målet kom. Ja, och tavlan från De Gea är... Så det finns många tavlor, men när det är tavlor som man inte riktigt förstår vad som händer, då blir man så här, hur går det till? Alltså, speciellt med De Gea. Han har ju flest nollor i Premier League den här säsongen. Det ser ju bra ut. Mm. Mm. Men han har väldigt låg räddningsprocent. Han spelar varje match. Och det höcker jag med konkurrens gör, men uppenbarligen tränarens förtroende. Dålig på fötterna. Mm. Och United måste anpassa sig efter det. När de inte gör det så händer saker. Mm. Väldigt speciell mål. Ja, väldigt speciell. Ja. Det går inte att säga att han är kass. Nej. Husel, bort med honom. Nej. Eller ja, kanske bort med honom när jag tar kvar på kontraktet. Men så, men så kommer de här misstagen. Ja. Nu är sympatisk. Ja, man vill gilla honom. Kompis med ligga, vi blir glad när de kramas. Ja. Ja. Nu, den målet som är flest matcher för Manchester United såg jag. Med matchen igår. Ja, det var rekordet igår. Ja. Han måste ju ha varit en av dem som varit längst nu. Han var ju där sedan Ferguson's tid. Ja. Det kom väl 2011. Men när jag var i Brentford så sa ju alla där att vi förlorar Raya till United i sommar. De var helt övertygade om det. Mm. Eller alla, men flera i alla fall. Mm. Det kanske är... Vilka då? Supportrar eller inom klubben? Nej, jag pratar bara med supportrar. Mm. Där rådde det konsensus, lät det som. Mm. De trodde att det var dit han skulle gå. För Raya känns som en riktigt bra målvakt. På riktigt upplevde jag av det jag sett Brentford. Mm. Finns överlag väldigt många bra målvakter i Premier League. Mm. Kan man slås av. Mm. Även i bottenlagen. Keylor Navas stod i någonting av Forest. Mm. Jose Sá. Ja, Jose Sá gjorde ju några otroliga räddningar.
Jag tycker Johnston har tagit hand om den här platsen väl. Ja, Crystal Palace också. Ja. Men jag vill fråga bara, hur ser du på Ten Hags första säsong? Rent och så framtiden, hur kommer det utveckla sig? Tror jag tycker att det är bra gjort om han lyckas få United till Champions League, om man bara ska prata om resultat. Ja. Det går så fort. Otroligt fort allting, apropå att saker och ting händer i Premier League. Det är ju nästan som att man lämnat hela Ronaldo-grejen bakom sig nu, att vi alla har gjort det. Vilket minfält. Det var ju den här säsongen. Och gå in. Ja, precis. Det var ju den här säsongen. Innan VM då, så det är också lite det här att det kommer avbrottet. Att liksom, när man också hört om hur det har varit i United tidigare och när Ronaldo har gjort liksom halvmyteri och underminerat framförallt Rangnick då, som var där tidigare. Att ja, men, ta sig igenom det och navigera det och hitta någonting då som liknar en stabilitet. Det är ju oerhört starkt. Sen är väl säkert Ten Hag också väl med att mycket måste göras här och allting har inte blivit perfekt. Nej. Värvat Anthony för de pengarna, det har ju inte alls fått en utveckling så. Jag tror att han kommer göra, klubben kommer göra väldigt mycket under sommaren också. Ja. Jag uppskattar Ten Hag och tycker att det är kul och fräscht med en tränare som fortfarande har i sig. Han kallar en spade för en spade. Är de dåliga så säger han det och ja, det här måste vi jobba på, det är inte acceptabelt och så vidare, utan att hänga ut spelare, såga så, men att våga, han har tränat Ajax och varit i Bayern München, men inte att han kommer från gatan, men komma, ja, vi pratar om att Alexander Isak, engelsmän har inte så mycket koll på honom, han är nästan en nobody när han kommer till Manchester United, i den kontexten i alla fall. Att göra de sakerna, alltså stå utåt, stå upp för när man är bra, när man är dålig, skicka, eller vad man ska kalla det. I alla fall visa för även för Cristiano Ronaldo vad som är acceptabelt eller inte. Det är starkt. Ja. Det är riktigt bra gjort. Ja. Bland många andra saker. Skador och långa avstängningar på Casemiro och Varane och Martinez och sånt där också, som han ändå har klarat bra, känns det som. Ja. Det känns så mycket om att det hängde. Sen finns ju åldersgrejen också på de här. Alltså det är ju, Casemiro har gjort mycket nytta. Ja. Kanske han tröttnat lite nu. Men jag har inte varit lika mycket snabbt på honom. Så det finns ju här. Christian Eriksen, bra nu. Bra om 4 år. Och sådär. Men de första stegen som behövdes tas gjordes väl på ett bra sätt ändå. Men mycket kvar att göra. Idag då, Fulham Leicester 16.00. Brighton Everton 18.30 och sen Nottingham Forest Southampton 21.00. Det blir likväl. Ja, verkligen. När ser vi dig nästa gång i rutan? Till helgen. På söndag jobbar jag. Då är ju det både City och Arsenal som spelar. Man bara snabbt i huvudet nu, vilka är det matcher, jag borde kunna det. Everton Manchester City den tidiga matchen och sen så är det Arsenal Brighton. Bra match. Verkligen mest sent där. Ser man min nu då. Ja, vi via Play. Men upp. Kul. Ja. Men slut. Vi ska avsluta med att fråga dig, Rickard, när du tar och går ut och joggar, vad lyssnar du på då? Musik pratar jag nu. Country musik. Ja, och har du någon specifik låt? Oj, taget på sängen här. Ja, jag förstår det. Men, du måste säga en. Ja, precis. Ja, då tar jag någonting från Hayley Witters nya skiva. Som är en countryartist som jag gillar. Okej, valfritt spår. Ska den spelas här? Ja, vi är ute efter en låt. Okej, då ska inte säga varför, men vi är ute efter en låt. Boys from Back Home med Hayley Witters. Okej, ja. Säg det här är någonting. Nej, inte jag heller. Jag visste ju att du är en man av country. Men okay. Jag känner inte en låten eller artist. Nej, det är ju ganska nytt. Så att, ja, nu låter jag väldigt highbrow här. Men coolt, skulle jag sagt. Schlager. Vi får ta och lyssna in oss helt enkelt. Men Rickard, roligt att ha dig här. Kul att vara här. Ja, och vi följer dig vidare. Och lycka till i helgen då. Tack. I studion. Bra. Vi ska fortsätta snacka lite. Så att om du, jag skickar ut. Lyssna på er när jag går hem. Ja, det blir väldigt bra. Det var musik som frågade. Det är liksom Boys from Back Home. Precis. Ja, men det är ju så då att innan vi avslutar dagens fotbollsmorgon så ska vi också prata veckans höjdare tillsammans med Telia. Och för nu är ju Champions League tillbaka den här veckan. Ja. Äntligen! Det är pisskvartsfinaler alltså. Ja, alltså precis. Nu måste vi lämna de här tråkiga Champions League bakom oss, för nu är det ju på riktigt. Real Madrid mot Manchester City och sen har vi Milano derby onsdag. Real mot City alltså tisdag då.
9 maj imorgon 21.00 och sen onsdag Milan Inter 21.00. Det är nu är det blivit. Ja, ah, nej men otroliga semifinaler måste man ju då säga. Det är ju ett derby i Champions League semifinal. Det är det är stort på riktigt, och så har man Real Madrid City som är två av världens bästa lag kanske, så det är häftiga semifinaler. Det är världens bästa lag mot världens bästa Champions League-lag. Mm. Mer kan man inte önska. Det känns så. Nu kommer ju Real Madrid från en titel också. Vann Copa del Rey i helgen mot Osasuna med 2-1. Ja. De är så himla obehagliga på det där Real Madrid. Att de bara vet precis hur de ska göra för att vinna titlar. Just bara städar av. Och Osasuna kvitterar ändå i, kanske var 60-onde. Men sen så hittar de nya sätt. Rodrigo var det, tror jag, som gjorde 2-1. Mm. Men är han väldigt bäst underskattade spelare? Ja, faktiskt. Jag tycker kanske inte att han är i och för sig hur bra som helst, men det pratas ju aldrig om Rodrigo. Aldrig. Nej, han är fruktansvärt bra. Alltså. Vilket är rimligt att man hamnar i Vinicius skugga eftersom Vinicius är bättre. Mm. Men Rodrigo, han har gjort mycket nytta. Ja, men engelskfolket visste inte hur en Casemiro var för ett år sedan. Nu vet ju alla vem det är, så det är ju, säger ju ändå en del. Ja, när Rodrigo kommer till Premier League då. Kanske nu de får reda på vem Rodrigo är. Håller på nu snacka om att det är en av världens bästa mittfältare. Casemiro, ja. Skämmes. Skämmes. Ja, men Real Madrid mot City, Milan Inter. Det är lätt att säga Real City här, tänker jag, som den man ser mest fram emot. Men Milan och derby är Champions League semifinal. Ja, man ser fram emot. Det går inte att säga om man ser fram emot mer. Eller? Nej, det här är väl två möten som har samma kaliber, tycker jag. Mm. Sportsligt kan såklart Real Madrid City mer, men just nerven och det är häftigt också. Inter kommer återigen och vann nu. Och ser man från samma arena, det är derby. Ja. Även Inter slår Roma borta, och de vinner mot Verona med 6-0 också. Lukaku är igång, och så kommer Milan med Leao, som vi för sig, jag vet inte hur hans status nu efter att han klev av, men också lite ovissa möten faktiskt. Ja. Det ska det vara i fin semifinal. Vilka möts i final? Det gör Real Madrid och Inter. Nej, Real Madrid och Milan. Ja. Vad tror du då? Jag tror att... jo, men jag tror Real Madrid. Och jag tror på Inter också. De känns tunga, Inter, just nu. Jag vill svara City egentligen, men jag har tippat Real Madrid tidigare. Så jag vill dock inte att Inter går det. Jag vill inte att Inzaghi ska gå till final. Nej, just det. Ska jag säga så att jag tippat Real Madrid. Alltså först tippade jag PSG, rök. Mm. Sen tippade jag Bayern München, rök. Så det här är min tredje. det är inte från gruppspelet som jag tänkte att Real Madrid ska vinna. Så därför så... jag hoppas på City. Och matcherna de visas hos Telia helt enkelt. Mm. Ja, men dags att runda av. 11.00 är det dags för Eurotalk på Dobb TV. Ja. Alla som inte har skaffat abonnemang på Dobb TV än, gör det. Gå in på dobb.tv i den webbläsaren. Ladda ner Dobb-appen. Där hittar ni alla våra olika program. Eurotalk drar igång nu klockan 11 med Christian Borell, Victor Enberg, Marcelo Fernandes och Martin Åslund. Mm. Trevligt. Mycket. Tack för idag, ni. Tack själv. Ses imorgon. Ja, det gör vi. Jag är här imorgon igen. Så blir det Jesper som kör torsdag och fredag. Vi ses imorgon igen 07.00. Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Oddset, betting online och i butik. Telia. Samla sporten på ett ställe och få bättre pris.